På kryss med blixten av Jack London. Uppläst av mig, Adrian Flensburg. Efter en översättning av Ernst Lundquist. 1. Bror och syster. De sprang över den glittrande sanden medan Stilla havets långa vågor dånade bakom deras rygg. Och när de kom upp till landsvägen så kastade de sig upp på sina cyklar och dök med rask fart in i parkens gröna gångar. De var tre. Tre gossar i ljusa sporttröjor. Och de kilade framåt cykelvägen, så farligt nära hastighetsgränsen som pojkar i ljusa sporttröjor vanligen brukar göra. De kanske till och med överskred hastighetsgränsen. Det tyckte en ridande parkpolis. Men han var inte helt säker på sin sak. Och han nöjde sig därför med att varna dem när de flög förbi. De åtlydde genast varningen. Men vid nästa krökning av vägen så glömde de av den lika hastigt. Vilket också är ganska brukligt bland pojkar i ljusa sporttröjor. De susade ut genom Golden Gate-parkens port, vek av inåt San Francisco och rusade upp för de långa backarna med en fart som kom fotgängarna att vända sig om och se oroligt efter dem. De ljusa sporttröjorna ilade genom stadsgatorna, vände och svängde för att slippa klättra upp för de brantare backarna och när de branta backarna var oundvikliga tittade de sig hastigt om för att se vem som först skulle komma upp till toppen. Den gosse som oftast fick försprång anförde hetsjakten och tog initiativet till kapplöpningen upp för backarna kallades Joe av sina kamrater. Det gällde att, så att säga, följa anföraren. Och anföraren Joe var den muntraste och checkaste i hela laget. Men då de svängde in i västra förstaden med det stora och präktiga privathus, blev hans skratt mindre högljutt och mindre förekommande. I hörnet av Laguna och Vallejo-gatorna veko hans kamrater av åt höger. ”Adjö så länge, Fred”, ropade han i det han svängde sitt hjul åt vänster. ”Tjenis, Charlie!” ”Vi träffas i kväll”, ropade de tillbaka. ”Nej, jag kan inte komma”, svarade han. ”Åh, kom!”, sa de bevekande. Nej, måste plugga. Ajöss. Men han fortsatte ensam, blev hans ansikte allvarsamt och hans ögon, de fick nästan ett bekymrat uttryck. Han började vissla beslutsamt. Men vissligen mattades småningom till ett svagt och mycket dämpat litet ljud som alldeles upphörde då han cyklade uppför körvägen till ett stort tvåvåningshus. Jo! ropade en röst. Han stannade till utanför dörren till biblioteket. Han visste att Bessie satt där och knogade flitigt med sina läxor. Hon måste förresten snart ha slutat med dem. Ty hon blev alltid färdig före middagen. Och det kunde inte vara många minuter tills det var middag. Vad hans egna läxor beträffade hade han ännu inte sett åt dem. Den tanken förargade honom. Det var illa nog att ha sin syster två år yngre på köpet, i samma klass. Men att ständigt ha henne ett gott stycke före sig i studierna, det var nästan outhärdligt. Det var inte för att han var tröglärd direkt. Det visste ingen bättre än han själv, men han visste inte riktigt hur det kom sig. Han hade alltid sina tankar på annat håll. Jo, var snäll och kom in! Nu lät rösten nästan lite klagande. Nå, sa han och sköt häftigt undan portiären. Han sa det vresigt men ångrade sig enast, då han såg en liten spenslig flicka se på honom med förväntansfulla ögon tvärs över det stora med böcker belastade läsbordet. Hon satt hopkrupen med pennan och skrivunderlaget i en länstol av så vidlyftiga dimensioner att hon såg ännu spensligare och bräckligare ut än hon verkligen var. Vad är det, syster? frågade han i en vänligare ton och gick fram till henne. Hur är det, käraste Joe? frågade hon blidt. Vill du inte säga mig det? Joe teg. Han tyckte det var löjligt att tillstå sina bekymmer för en liten syster, även om hennes betyg var bättre än hans. Och han tyckte att hans syster var löjlig som frågade honom efter hans bekymmer. Men var hennes kind len, tänkte han, då han varsamt tryckte hennes ansikte mot sin hand. Om han bara kunde slita sig ifrån henne. Det här var då för fånigt. Man kunde ju göra henne ledsen. Och han hade lagt märke till att flickor är lätt sårade. Hon släppte hans hand och tryckte en kyss på den. Det var som ett rosenblad fallit. Det var också hennes sätt att upprepa sin fråga. Äh, det är ingenting, sa han käckt. Nu återspeglades hans bekymmer i hennes ögon. Far är ju så snäll och vänlig, Joe, frågade hon. Han fordrar inte mycket av dig. Och allt är ju till ditt bästa. Du är inte alls något dumhuvud som många andra gossar. Om du bara ville vara lite flitig. Ja, där har vi det. Moralpredikningar, exploderade han och ryckte kraftigt bort sin hand. Till och med du börjar predika för mig nu. Sedan blir det väl köksans och stallpojkens tur. Han stoppade händerna i fickorna och blickade in i en melankolisk och dyster framtid. Full av ändlösa predikningar och otaliga predikanter. Var det därför du ville att jag skulle komma in? frågade han och vände sig om för att gå. Hon tog åt hans hand. Nej, det var det inte. Men du såg så ledsen ut att jag tyckte att jag hon avbröt sig och började på nytt. Vad jag ville säga dig var att vi planerar att göra en utfärd på viken till Oakland om lördag och ta oss en promenad uppåt bergen. Vilka då? Merth Hayes? så den lilla fjollan avbröt han. Jag tycker inte hon är någon fjolla, svarade i Livligt. Hon är en av de sötaste flickorna jag känner. Nå, det vill inte säga mycket, då man vet vilka flickor du känner. Men fortsätt. Vilka är de andra? Pearl Sather och hennes syster Alice och Jessie Hillborn och Sadie French och Edna Crothers. Det är alla flickorna. Joe fnös föraktfullt. Vilka är grabbarna då? Morris och Felix Clement, Dick Schofield, Burt Leighton och... Tack så mycket! Morsgrisar allesammans. Ja. Jag ämnade bjuda dig, Fred och Charlie, sa hon och darrade på rösten. Det där var därför jag bad dig komma in, för att, för att be dig komma med. Jaha, vad ska ni göra då? frågade han. Spatsera, plocka vilda blommor. Vallmon är utslagen nu. Äta frukost på någon vacker plats och... Fara hem, ifyllde han. Bessie nickade. Jag stoppade åter händerna i fickorna och gick av och an ett flickaktigt påhitt. Det är just vad det är, sa han kärvt. Och ett flickaktigt program. Tack så mycket. Ingenting för mig. Hon bet ihop sina skälvande läppar och stod tappert på sig. Vad skulle du hellre vilja göra då, frågade hon. Jag skulle hellre ta Fred och Charlie med mig och ge mig ut någonstans och göra, ja, göra något vad som helst. Han tystnade och såg på henne. Hon väntade tåligt på att han skulle fortsätta. Han kände med sig att han inte med ord kunde uttrycka vad han kände och önskade. Och hela hans oro och allmänna missbelåtenhet reste sig och grep tag i honom. Är det där kan inte du förstå? utbrast han. Du kan inte förstå. Du är flicka, du tycker om att vara fin och prydlig, och att städa ett uppförande och göra framsteg i din läsning. Du bryr dig inte om faror och äventyr och sånt där. Och du tycker inte om pojkar som är duktiga och har liv och ruter i sig. Du tycker om snälla, smågossar i vita kragar. Som tycker om att stanna inne under lovstunden och låta lärarna kela med sig. Att de gör sådana framsteg i sina studier. Fina smågossar Som aldrig råkar illa ut. Som är för upptagna av att spatsera och plocka blommor och äta frukost med flickor för att råka illa ut och jag känner till den sorten. De är rädda för sin egen skugga. Och de har inte mer karaktighet i sig än får. Det är just vad de är. Får. Men ja, jag är ingen får. Det är nog av det. Och jag vill inte vara med på er utfärd. Och jag kommer inte vara med på er utfärd. Bessies bruna ögon tårades. Och hennes läppar darrade. Det retade honom, alldeles oresonligt. Vad dög flickor till egentligen? Alltid skulle de lipa och bråka och gå på. Det fanns inget sunt förnuft hos dem. Man kan då inte säga ett ord utan att du ska gråta! Jag menar ju inget ont, syster. Nej, det gjorde jag inte. Jag... Han tystnade hjälplöst och såg på henne. Hon snyftade och darrade på samma gång av ansträngningen. Hon försökte hålla tillbaka sina snyftningar medan stora tårar rullade ut för hennes kinder. Assi gentor! utropade han och gick förarjat ut ur rummet med stora steg. 2. Drakos reformer Några minuter därefter kom Joe, ännu förargad, in till middagen. Han åt under tystnad, fastän hans föräldrar och Bessie pratade muntert. Det var så likt henne sa han vresigt till sin tallrik. I ena minuten gråter hon och i nästa minut är hon idel småleende och skrattande. Sådan var inte han. Om han hade något viktigt att gråta för, så var han säker på att det inte skulle gå över på flera år. Flickor, de var hycklerskor. De var det, varenda en. Det kände inte hundradelen av allt som de sa då de grät. Det var klart att de inte gjorde det. De höll nog bara på sådär för att de tyckte att det var roligt. De njöt av att plåga andra. Särskilt pojkar. Det var därför de alltid bråkade. Under de här snusförnuftiga funderingarna höll han ögonen på sin tallrik och gjorde anrättningarna heder. För man kan inte cykla från Cliff House genom parken till västra förstaden utan att bli riktigt, riktigt hungrig. Då och då riktade hans far en blick på honom med ett uttryck av en blid oro. Men Joe, han, han såg inte de här blickarna. Men Jesse, hon såg varenda en. Mr Bronson var en medelålders man. Kraftigt byggd, men inte tjock. Han hade ett knotigt ansikte med grova käkar och allvarliga drag. Men hans ögon de var vänliga och linjerna vid munnen vittnade mer om skrattlystnad än om stränghet. Man behövde inte se på honom länge för att upptäcka likheterna mellan honom och Joe. Samma breda panna och kraftiga haka karaktäriserade de bägge. Och om man bortser från skillnaden i ålder, så var ögonen så lika som ärtor ur samma skida. Hur uh, går det för dig, Joe? Frågade Mr. Bronson slutligen. Middagen var slut och de skulle just resa sig från bordet. Och jag vet inte, svarade Joe vårdslöst och tillade sedan. Vi har examen imorgon, alltså vi får se då. Var ska du ta vägen, frågade hans mor, då han vände sig om för att gå. Hon var ett spensligt fruntimmer. Smal som en vidja och hade Bessies bruna ögon och mjuka sätt. Ehm, upp på mitt rum, svarade Joe. För att arbeta, tillade han. Hon tuffsade med lekfull ömhet till hans hår och böjde sig ner och kysste honom. Mr Bronson låg gillande efter honom då han gick ut. Och han sprang upp för trappan med förutsats att plugga duktigt och reda sig bra vid examendagen därpå. Då han kom in i sitt rum stängde han dörren och slog sig ned vid sitt prydliga lilla gossskrivbord. Han kastade en blick på sina läroböcker. Först på morgonen så skulle han examinera sin historia. Han började alltså med den. Han öppnade boken där hörnet av ett blad var vikt och började läsa. Kort efter Drakos reformer bröt ett krig ut mellan Aten och Megara om ön Salamis, på vilken bägge städerna gjorde anspråk. Ja, det var lätt. Men var i bestod då Drakos reformer? Han måste slå upp dem. Han kände sig riktigt flitig medan han ögnade igenom de föregående sidorna. Men så råkade han se upp över boken och Varse blev på en stol, en baseballmask och en basebollhandske. Åh, oh, oh, de borde inte ha förlorat partiet i lördags, tänkte han. Och det skulle de inte heller gjort. Men det var inte Freds fel. Han önskade att Fred inte ville slarva så. Han kunde ta emot hundra svåra bollar i rad. Men det var då det kom ett kritiskt ögonblick. Då kunde han missa. Han skulle nog få lov att skicka ut honom på fältet och ta Jones till förste lyrtagare. Han kunde ta varje slags boll, hur kritiskt spelet än var. Men man kunde aldrig veta vad han skulle göra med bollen sedan han väl tagit den. Ja, Joe spratt upp på sina funderingar. Ett snyggt sätt att läsa historia. Han hängde åter näsan över boken och började. Kort efter Drakos reformer han läste igenom meningen tre gånger och kom så ihåg att han inte hade sett efter vad Drakos reformer faktiskt var för någonting. Det knackade på dörren. Han vände bladen med ett väldigt prasslande, men svarade inte. Knackningen upprepades och han hörde Bessie säga, Käre Joe, vad vill du? frågade han. Men innan hon hunnit svara sa han hastigt, Ingen slipper in, jag har bråttom. Jo, jo, jag kommer för att, för att höra efter om, om jag kan hjälpa dig, sa han ursäktande. Ja, jag har slutat med mitt och jag trodde... Naturligtvis har du slutat, utbrast han. Det har du ju alltid. Han höll om huvudet med bägge händerna för att inte ta ögonen från boken. Men baseballmasken distraherade honom. Ju mer han försökte hålla sina tankar fast vid historien, desto tydligare såg han för sig masken som låg på stolen och alla de partierna han deltagit i. Äh, det här duger inte. Han la betänksamt boken på bordet och gick bort till stolen. Med en rask rörelse slängde han både mask och handsk under sängen. Det var så häftigt att han hörde masken studsa mot väggen. Kort efter Drakos reformer bröt ett krig ut mellan Aten och Megara. Masken hade rullat tillbaka från väggen. Han undrade om den hade rullat så långt fram att han kunde se den. Nej, nej han skulle inte se efter. Vad angick det honom om den hade rullats fram? Det hade ingenting med historia att göra. Men han, han, han undrade. Han såg upp över boken. Och där låg masken och tittade på honom under sängen. Ah, det var ju outhärdligt! Det tjänar ingenting till att försöka läsa så länge masken fanns i närheten. Han gick dit och petade fram den, gick över rummet till garderoben, och kastade in den där och stängde dörren. Så, nu var den saken klar, guschelov, Nu kan han arbeta. Han slog sig ner igen. Kort efter Drakos reformer bröt ett krig ut mellan Aten och Sparta om ön Salamis, på vilken bägge städerna gjorde anspråk. Och det där var ju, det var ju gott och väl, men vad var det egentligen Drakos reformer var för någonting? Ett milt skimmer bredde ut sig i rummet och han märkte det plötsligt. Varifrån kunde det komma? Han tittade ut genom fönstret. Den nedgående solen bröt sina långa strålar mot de lågt svävande sommarskyarna så att de fick en varm purpur och rosenfärg. Och det var från dem som det röda, milda och glödande skimret spred sig över jorden. Hans blick sänktes från himlen till viken därunder. Havsbrisen höll på att dö bort med dagsljuset. Och utanför Fort Point kröp en fiskarbåt in i hamnen för den sista lätta brisen. Lite längre bort utsände en boxerbåt en spiralformig grökpelare medan den boxerade en tremastad skonare ut i sjöss. Hans ögon erade över till Marine County-kusten den linjen där land och hav möttes låg redan i mörker. Och långa skuggor de kröp upp för kullarna till Mount Tamalpais som avtecknade sig skarpt mot himlen i väster. Och om han, Joe Bronson, ändå hade varit i den där fiskarbåten och fått segla in med en fångst från havsdjupet. Eller om han hade varit ombord på den där skonaren som gled ut i solnedgången. Ut i världen. Det var livet. Det var att leva. Att göra något. Och vara något i världen. Istället satt han här, instängd i ett kvavt rum och bråkade sin hjärna med människor som var döda och borta tusentals år innan han ens fötts. Han ryckte sig lös från fönstret, som om han hållits där av en fysisk kraft, och flyttade beslutsamt sin stol och historien till det avlägsnaste hörnet i rummet. Där slog han sig ner med ryggen mot fönstret. Ett ögonblick därefter ertappade han sig åter med att sitta och stirra drömmande ut genom fönstret. Han visste inte hur han hade kommit dit. Det sista han mindes var att han på en högersida i boken funnit en underrubrik som lydde Drakos lagar och författningar. Sedan hade han som en sömngångare gått fram till fönstret. Hur länge hade han stått där? undrade han. Fiskarbåten som han sett bortom Fort Point höll nu på att långsamt närma sig Makes brygga. Detta betydde att när en timme hade gått. Solen hade för länge sedan gått ner en högtidlig skymning ruvade över vattnet och de första matta stjärnorna började tindra över kammen på Mount Tamalpais. Han vände sig om med en suck för att gå tillbaka till sitt hörn. Då en lång vissling, skarp och genomträngande, nådde hans öra. Det var Fred! Han suckade åter. Visslingen upprepades. Sedan sekunderades den av en annan vissling. Det var Charlie! De väntade vid hörnet. Lyckliga ostar! Nåja, de skulle inte få träffa honom ikväll. Båda visslingarna sammansmälte till en duett. Han vred sig på sin stol och stönade. Nej, det skulle inte få träffa honom ikväll, tänkte han ännu en gång, men steg på samma gång upp. Det var naturligtvis omöjligt för honom att gå ner till dem, då han ännu inte hade lärt sig om vad Drakos reformer var för någonting. Samma kraft som hade hållit honom kvar vid fönstret nu dra honom över rummet och han hade öppnat dörren och var halvvägs ut i hallen innan han visste ordet av. Han skulle just vända om. Men då kom han på den tanken att han kunde gå ut en liten stund och sedan komma tillbaka och avsluta sitt arbete. En mycket, mycket liten stund förutsatte han sig, medan han gick ut för trappan. Han gick allt fortare och fortare. Till sist tog han tre steg i taget. Han slängde mössan på huvudet och rusade ut genom sidodörren och innan han kom ner till hörnet så var Drakos reformer lika långt borta i det förflutna som Drakos själv. Och morgondagens examen låg lika långt borta i framtiden. 3. Tegeltaket, Fuxen och Rölle. Vad är frågan om? sa Joe då han träffade Fred och Charlie. Drakar, svarade Charlie. Kom med nu. Vi är alldeles utledsna på att vänta på dig. De tre satt iväg utför gatan till randen av höjden, där de hade utsikt över Union Street långt nedanför, nästan rakt under dem. Denna del av staden kallade de för Avgrunden. Och det var ett bra namn. Själva kallade de sig Höjdens folk. Och att stiga ner i avgrunden från höjden betraktade de som ett storartat äventyr. Att på vetenskapligt vis skicka upp drakar var ett av dessa tre höjdpojkars roligaste nöjen. Och det var alls ingenting ovanligt att de sände upp sex, åtta drakar till molnen. Fästade vid ett milslångt snöre. De måste ofta förnya sitt drakförråd. Ty så ofta ett missöde inträffade och snöret brast eller en kapsejsande drake drog med de andra med sig eller vinden plötsligt dog ut. Föll alla deras drakar rakt ner i avgrunden. Och ner från avgrunden kunde man aldrig få dem tillbaka. Det berodde på att ungdomarna nere i avgrunden var ett riktigt röva pack med sina egna idéer om äganderätt. Dagen efter då en av höjdgrabbarnas drakar förolyckats kunde man ofta se samma drake sväva i luften fäst vid ett snöre som ledde ned i avgrunden till avgrundsfolkets lyor. Så kom det sig att avgrundsfolket, som var fattiga stackare och inte hade råd att kosta på sig vetenskaplig drakflygning gjorde stora framsteg i konsten att flyga drake. Det fanns en gammal sjöman som tjänade lite pengar på det här höjdpojkarnas nöje. För han förstod sig på segel och luftströmmar. Och Dessutom var han händig och praktisk. Han förfärdigade de bästa drakarna som kunde åstadkommas. Han bodde i ett ruckel nere vid stranden där han ännu med sina skumma ögon kunde iakttaga ebb och flod och fartygen som kom och de gick och kunde uppliva gamla minnen från den tiden, då även han hade varit till sjöss. För att komma till hans koja från höjden måste man gå igenom avgrunden. Så dit styrde gossarna nu sin kosa. Men det här var första gången de gjorde den här utflykten efter mörkrets inbrott. Och de tyckte att det var ett vågsamt äventyr, vilket det också verkligen var. Det var ännu tidigt på aftonen då gossarna passerade där på väg till sjömannens koja. Och det hände om inget missöde. Fast några av pojkarna i avgrunden blickade ilsket på dem och kastade efter dem en försmädlig anmärkning då och då. Och sjömannen gjorde drakar som inte enbart var präktiga att flyga. Utan kunde vikas ihop och var väldigt bekväma att bära med sig. Var och en av pojkarna köpte några stycken. Och med dessa hårt hopbuntade underarmen begav de sig hemåt. Håll skarp utkik efter grabbarna varnade draktillverkare dem. Det är nog ute på kryss, sen det blivit mörkt. Är vi inte rädda, försäkrade Charlie honom, och vi kan nog försvara oss. Vana höjdens breda och lugna gator blev pojkarna obehagligt överraskade av det liv som myllrade i det hopträngda kvarteret. Det förföljdes som ett tjockt och vidunderligt snår som de måste vada igenom. De höll sig tätt tillsammans i denna labyrint av trånga gator Liksom för att söka skydd, medvetna om hur besynnerligt allt var och hur främmande det var för dem. Barhuvade och okammade kvinnor stod och pratade i portgångarna eller gick förbi med sina knappa torginköp under armen. Överallt luktade det skämd frukt och fisk. En stank av unket och ruttet. Stora grovlämmande karar smet förbi och trasiga små flickor gick försiktigt genom trängseln med skummande ölmuggar i händerna. Det var sål och det var babbel av främmande tungomål och dialekter, gälla skrik, gräl och dispyter. Och avgrunden vibrerade av ett starkt oavbrutet sål som påminde om surret i en bikupa. Usch, det ska bli skönt att komma härifrån, sa Fred. Han viskade detta och Joey och Charlie nickade bister till tecken att de instämde med honom. De hade ingen lust att tala. och De gick så fort de kunde i denna trängsel med ungefär samma känsla som om de färdats genom en farlig och fientlig djungel. Och fara och fientligheter hotade i avgrunden. Dessa invånare tycktes bli förargade över detta besök av främlingar från höjden. Smutsiga småpojkar skrek efter dem när de gick förbi skrattade med lossad oförskräckthet och andra småpojkar marscherade skrålande tätt bakom gossarna och blev fräckare ju fler de blev. Bryr inte om dem, varnar Joe. Se inte åt dem. Gå bara på. Vi är snart ifrån det här. Nej, vi är mitt uppe i det, sa Fred med dämpad röst. Titta! I det gathörn de närmade sig stod fyra, fem pojkar, ungefär i deras egen ålder. Skenet från en gatlykta föll på dem. Särskilt på en med äldre tår. Det kunde inte vara någon annan än Simpson, tegeltaket. Den fruktansvärda anföraren för en fruktansvärd liga. Två gånger, som de kunde minnas, hade han fört upp sitt band till höjden och spritt skräck och fasa bland ungdomarna där uppe. Så att de i vild flykt rusat hem, medan deras fäder och mödrar skyndsamt ringt efter polisen. Vid åsynen av gruppen i hörnet försvann ögonblickligen skocken som följde efter pojkarna under tydliga tecken till skräck. Där ökade självklart gossarnas ängslan, men de gick ändå käckt framåt. Den rödhåriga pojken skilde sig från gruppen, steg fram och ställde sig i vägen för dem. De försökte gå förbi honom, men han sträckte ut armen. Vad gör ni här? snäste han. Varför håller ni er inte hemma hos er? Vi är just på väg hem, sa Fred sagt modigt. Tegeltaket tittade på Joe. Vad har du under armen? frågade han. Joe behärskade sig och låtsade sig i se honom. Kom, sa han till Fred och Charlie och försökte i detsamma komma förbi ligaledaren. Men tegeltaket gav honom hastigt ett slag i ansiktet och ryckte lika hastigt till sig packen med drakar som Joe hade under armen. Joe uppgav ett oartikulerat skrik av raseri och rusade på sin angripare utan tanke på försiktighet. Det var tydligen en överraskning för liganföraren, som minst av allt hade väntat att bli anfallen på sitt eget område. Han tog ett steg tillbaka, Allt jämt med drakarna i handen, tvekande mellan sin lust att slåss och sin lust att behålla bytet. Denna sista önskan tog överhand. Och han vände sig om och tog hastigt till flykten, in i en labyrint av gator och gränder. Jo, förstod, att han dök in i fiendelandets vildmark. Men både hans stolthet och hans begrepp om äganderätt hade blivit kränkta. Han började genast förfölja, och det med fart! Fred och Charlie följde efter, och sist kom de tre andra medlemmarna av ligan, Vilket under språnget gav ifrån sig visslingssignaler, tydligen avsedda att samla ihop det övriga bandet. Medan jakten fortsatte besvarades dessa visslingar från många olika håll. Och snart följde ett tjugotal mörka skepnader, Fred och Charlie hack i häl. Och dessa spände åt sin sida varje muskel för att behålla den mera snabbfote Joe i sikte. Tegeltaket Simpson rusade in på en obebyggd tomt för att komma till ett så kallat reträttprong, En på förhand uträknad passage över plank och uthus. Och genom mörka hål och vrår. Där förföljaren måste gå försiktigare till väga Och sannolikt snart kommer att tappa spåret. Men Joe hann upp tegeltaket innan han vunnit sitt syfte och nu rullade de om varandra i smutsen med ett fast tag i varandra. Då Fred och Charlie och bandet hann fram hade de rest sig och stod ansikte mot ansikte. Vad vill du? sa den rödhåriga ligachefen i morsk ton. Vad vill du? Det skulle jag just vilja veta. Jag vill ha mina drakar, svarade Joe. Tegeltakets ögon lyste då de han hörde detta. Draka var just något som man själv gärna ville ha. Då får du allt slåss om dem, förklarade han. Varför skulle jag slåss om dem? frågade Joe förargad. De är mina. Vilket bevisade hur okunnig han var om det bland folket i avgrunden rådande begreppen om äganderätt. Hånskratt och jamande läten hördes från bandet som skockade sig bakom sin anförare likt en flock vargar. Varför skulle jag slåss om dem? upprepade Joe. För att jag säger det, svarade Simpson. Och vad jag än säger, det gäller. Fattar du? Men jo, han fattade inte. Han vägrade att fatta att tegeltag Simpsons ord var lag i avgrunden. Eller någon annan del av San Francisco. Hans känsla för heder och rättrådighet var kränkt. Och han brann av begär att slåss. Ge mig genast igen drakarna, hotade han och räckte ut handen efter dem. Men Simpson ryckte undan dem. Vet du vem jag är? frågade han. Jag är Tegeltak Simpson. Och jag tillåter ingen att tala till mig på det viset. Låt honom vara! Låt honom vara! viskar Charlie göra örat på Joe. Vem bryr sig om några drakar? Låt honom vara så att vi kan komma härifrån! Det är mina drakar, sa Joe långsamt och trotsigt. Det är mina drakar. Och jag ska ha tillbaka dem. Du kan inte slåss med hela högen, inför Fred. Och om du klor upp honom får du aldrig hoppa på dig. Då ligan märkte detta viskande samtal och uttydde det som tvekan hos Joe, uppstämde den åter sitt vargtjut. Han är rädd, han är rädd, hånar de småbusarna. Han är för fin, förstås. Han kanske smutsar ner sin fina rena skjorta. Och vad ska då mamma säga? Håll käften, röt deras anförare befallande och upphörde genast. Vill du ge mig mina drakar? frågade Joe och tog beslutsamt ett steg fram. Vill du slåss om dem? frågade Simpson tillbaka. Ja, svarade Joe. Klåna, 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 började ligan återskräna. Och det är jag som ska se till att det går ärligt till, sa en stark mansröst. Allas blickar riktades genast på mannen som hade närmat sig ostädd och nu fällde detta yttrande. I det elektriska ljuset som klart lyste på dem från gathörnet såg de att det var en stor stark kar i arbetskläder. På fötterna hade han grova kängor. En smal läderrem fasthöll hans byxor. Och på huvudet hade han en svart flottig mössa. Hans ansikte var svärtat av kolstubb, Och hans grova blåa skjorta stod öppen upp till så att man såg en kraftig hals och ett brett bröst. Vad är du frän?" röt Simson förargad över av avbrottet. Ja, det angår inte dig”, svarade den nykomne barskt. ”Men om det kan roa dig att höra, så är äldre på en kinesisk gångbåt. – ”Och jag ska som sagt se till att allt går ärligt till.” ”Det är det jag ska göra. Ert göra är att gå ärligt tillväga. Kyss till då, och håll inte på hela natten.” De tre gossarna var lika belåtna med äldrens uppträdande som Simpson och hans anhang vore missbelåtna. De rådslog en stund medan Simpson lämnade drakpacken till en av sina kamrater och steg fram. ”Kom an sa han och drog av sig rocken. Joe räckte sig in till Fred och rusade fram till tegeltaket. De knöt nävarna och ställde upp sig mitt för varandra. Nästan ögonblickligen utdelade Simpson ett våldsamt slag och dök vikt undan för det slag varmed Joe svarade. Joe fick genast respekt för sin motståndares duktighet och gjorde honom fast besluten att vinna. Skrämda väldarens närvaro nöjde Simpsons anhängare sig med att hurra för tegeltaket och okväda Joe. De båda pojkarna tumlade om varandra, gjorde utfall och finter, parerade och en gav den ene än den andra ett väldigt slag. Hela deras hållning var olika. Joe stod rak, stadig och bredbent med högburet huvud. Simpson däremot hukade sig ner så att hans huvud nästan försvann mellan axlarna. Och hela tiden var han i rörelse. Hoppade, sprang, manövrerade med minst ett tjugotal knep som alla var nya och främmande för Joe. Efter en kvart var de bägge ganska trötta. Fast Joe var nog lite piggare. Tobaksrökning, dålig mat och ett osunt liv gjorde sitt till på ligapojken som flåsade och kippade efter andan. Fast han i början på grund av sin överlägsna skicklighet hade gått illa åt Joe, så var han nu utmattad. Och hans slag, de verkade liksom inte bita längre. Han blev ursinnig. Han konstrade, sprang fram och slog hastigt till. Dök sedan ner och kastade sig på marken vid Joes fötter. Denna kunde inte slå till honom då han låg omkull, utan tog ett steg tillbaka tills han fick honom på fötterna igen. Och det upprepades alltsammans om igen. Men Joe tröttnade på det och beredde sig nu att göra slag i saken. Han avpassade sitt slag efter Simpsons anfall och utdelade det just då Simpson hukade sig ner för att kasta om kul sig. Simpson föll, men åt det håll dit han slungats av Joes knytnävs slag mot hans huvud. Han rullade runt och kom halvt på fötter igen. Och i denna ställning förblev han, skrikande och flämtande. Hans kamrater ropade åt honom att stiga upp igen. Och han försökte ett par gånger, men var för utbankad och bedövad. Jag ger mig, säger han. Jag är stukad. Ligan hade tystnat och kände sig modstulen genom sin anförares nederlag. Joe steg fram. Var god och ge mig drakarna, sa han till pojken som höll i dem. Kommer aldrig fråga, sa en annan medlem av bandet och trängde sig mellan Joe och hans egendom. Även hans hår var eldrött. Du får dem inte förrän du har gett mig stryk också. Det kan jag inte förstås, sa Joe morskt. Jag har slagits och vunnit och då är den saken klar. Det är den visst inte, sa den andre. Jag är fux Simpson, tegetaget är min bror, förstår du? Låt gå då, sa han och kände sin stridslust blossa upp än häftigare genom detta orättvisa tillvägagående. Kom an! Fuxen, som var ett år yngre än sin bror, visade sig vara en mycket oärlig slagskämpe och den beskedliga eldaren nödgades gripa in flera gånger innan den andra av Simsonligan fick bita gräset och erkänna sig besegrad. Denna gång sträckte Joe ut handen efter sina drakar utan det ringaste tvivel på att han skulle få igen dem. Men ännu en grabb ställde sig mellan honom och hans egendom. Det eldröda håret, som skvallrade om hans härkomst, växte vilt även på denne pojkes huvud. Och Joe såg genast att han var ny medlem av familjen Simson. Han var en ännu yngre upplag av sina bröder, Lite mindre grovt byggd med ett ansikte fullt av fräknar som tydligt framträdde i det elektriska ljuset. Du får inte drakarna förrän du har klott mig också, sa han med utmanande men pipig och svag röst. Jag är Rölle Simpson och du har inte klott hela familjen förrän du har klott mig. Ligan hurrade och beundrade och Rölle drog av sig sin trasiga jacka färdig att börja slagsmålet. Kom an, sa han till Joe. Joes knogar var spruckna, hans näsa blödde och hans läpp var kluven och svullen. Hans skjorta var uppfläkt från halslinningen ner till livet. Dessutom var han trött och andades tungt. Hur många fler Simpsons finns det? frågade han. Jag måste gå hem. Och om er familj är större, kan ju det här räcka hela natten? Jag är den sista och bäste, svarade Rölle. Kan du klå mig så får du drakarna. Det är säkert det. Nåja, suckade Joe. Kommando! Den yngste saknade visserligen de äldre styrka och skicklighet. Men det ersatte han med ett stridssätt alla vildkatt som satte hårt åt Joe. Flera gånger trodde han att han skulle behöva ge upp för den lilla virvelvinden. Men för varje gång ryckte han upp sig och gick envist på. För han kände att han kämpade för en idé. Han tyckte också att, att höjdens ära stod på spel och att han som dess representant var tvungen att göra sitt allra bästa. Därför höll han ut och lyckades avslå sin motståndares snabba och oophörliga angrepp. Tills denna unga och mindre erfarna individ slutligen tröttade ut sig med sina egna ansträngningar och låg där på marken och erkände att för första gången i dess historia så hade Simpson-familjen fått smörj. 4. Hunden på katten och katten på råttan. Men att vistas i avgrunden var till och med i gynnsammaste fall en vansklig sak. Det skulle de tre höjdpojkarna snart komma underfund med. Innan Joens hunnit ta sina drakar i besittning fick han till sin förvåning se att alla hans fiender, äldaren inbegripen, la benen på ryggen i vild flykt. Liksom småflickorna och småpysarna hade dunstat bort vid åsynen av Simpsonligan dunstade nu Simpsonligan bort för en ny och lika skräckinjagande skara av rovlystna varelser. Joe hörde förskräckta rop. Fiska ligan!" Från de flyende. Och han skulle själv ha flytt för denna nya fara. Men han var efter det sista slagsmålet. Och visste att han omöjligen kunde komma undan. Vad som än hotade. Fred och Charlie kände sig väldigt hågade att komma undan en fara stor nog att skrämma den fruktansvärda Simpsonligan- och den modiga eldaren. Men de kunde inte lämna sin kamrat i sticket. Mörka skepnader trängdes in på den obebyggda tomten. Några omringade pojkarna. Andra satt efter flyktingarna. Att det sista av dem blev upphunna bevisades av det ångestrop som man hörde. Och då förföljarna kom tillbaka efter en liten stund hade de med sig den olycklige och ilsket fräsande tegeltak Simpson, som ännu krampaktigt höll fast drakarna. Joe tittade nyfiket på detta nya rövarband. Det var unga karar på 17, 18, och 23 år sådär. Och de hörde tydligen till dräggen. Det fanns obehagliga ansikten bland dem. Så obehagliga ansikten att Joe ryste då han såg på dem. Ett par grep på honom hårt om armarna Fred och Charlie hölls också fast. Hör nu, sa en som talade med en anförares myndiga ton. Det här måste vi reda upp. Vad har ni haft för er? Vad har du nu ställt till med, Rölle? Vad har du gjort? Jag har inte gjort någonting, kött Simpson. Se så ut. Anföraren vände tilltagets ansikte mot det elektriska ljuset. Vem är det som har målat dig så där fint i ansiktet? frågade han. Tegeltaket pekade på Joe, som genast drogs fram i första ledet. Varför har du slagit honom? Drakarna. Mina drakar, svarade Joe ursäkt. Den där grabben ville ta dem ifrån mig. Han har dem ännu under armen. Ja, så har han det? Hörru, tegeltak. Vi tycker inte om att det skäls här, förstår du? Du har aldrig gjort något på ett ärligt sätt. Langa hit drakarna. Och det i röda rappet. Anföraren tog hotfullt ett fastare tag i Simson. Och denne måste gråtande av ilska lämna ifrån sig sitt rov. Vad är det du har under armen? Frågade anföraren plötsligt Fred och ryckte till sig hans drakar. Jaså, mera drakar? En riktig drakfabrik som har kommit i drift, anmärkte han till sist. Sedan han också tillägnat sig Charlies paket. Nu undrar jag just vad man ska ta sig till med er tre grabbar, fortsatte han i förnumstig ton. Vad då för, frågade jag häftigt. För att de har tagit ifrån oss våra drakar. Visst inte, visst inte, svarade anföraren artigt. Utan för att ni går och drar med era drakar här nere och ställer till med bråk. Det är skamligt. Det är just vad det är, skamligt. I detta ögonblick medan pojkarna från höjden var föremål för den allmänna uppmärksamheten, gled tegeltaget plötsligt ut ur sin jacka, slingrade sig ifrån sina vaktare och rusade över tomten till det smyghål dit han ursprungligen varit på väg då han upphanns av Joe. Två eller tre av bandet kastade sig över planket efter honom och anställde en larmande hetsjakt. Överallt hördes bakgårdshundar skälla och tjuta och skodon klampade genom liden och över lårar så hördes ett plaskande, som om en vattentunna som kull. Några minuter därefter kom förföljarna tillbaka, mycket flata och genomsura av den synda flod som det nedriga tegeltaket släppt lös över dem. Medan hans röst hördes ropa i fräckt jäckande ord till dem från ett skyddande hustak, högt upp i luften. Denna episod tycktes bringa bandets anförare ur fattningen. Och just då man vände sig mot Joe, Fred och Charlie trängde en långdragen och egendomlig vissling till deras öron från gatan. Tydligen en varningssignal från en spejare som stod på utkik. I nästa ögonblick kom spejaren själv rusande tillbaka till huvudtruppen, som redan börjat retirera. ”Pyglarna!” flämtade han. Joe såg sig om och varse blev två hjälmklädda konstaplar som närmade sig med blixtrande blanka knappar på bröstet. ”Kom, så oss iväg!” viskade han till Fred och Charlie. Bandet hade redan tagit till flykten och de var i vägen för pojkarnas reträtt åt det ena hållet. Och polisen närmade sig från det andra. De sprang därför åt det håll där Tegeltag Simpsons smyghål fanns. Med polisen efter sig, hack i häl och under barska rop till dem att stanna. Men unga fötter är snabba och jagade av förskräckelse blir de ännu snabbare. Först tog sig gossarna över planket och sen rusar de vilt in i en labyrint av bakgårdar. De fann snart att konstaplarna var försiktiga. De hade tydligen en viss erfarenhet av sådana här reträttsprång och de kände sig helt belåtna med att avstå från förföljandet redan vid det första planket. Inga gatlyktor spred där sitt sken och pojkarna trevade sig fram i mörkret med hjärtat i halsgropen. På en gård belamrad med berg av lergods och fruktlårar stod de alldeles bortkomna i kvartstimme. Hur de än trevade och letade träffade de inte på något annat än en oändlig massa lårar. Från denna ödemark kom de slutligen över taket av ett lider men råkade nu in på en annan gård full med otaliga tomma hönsburar. Längre bort råkade de på den tillställning där tegeltakets förföljare hade blivit översköljda av vatten. Det var en illistig anordning där smygvägen ledde genom ett plank. var i en bräda saknades var en ribba uppgillrad på så sätt att den som ingenting visste nödvändigt måste slå emot den. Denna ribba var hävstången i en fälla. Ett lätt vidrörande av den skulle ha tillräckligt för att göra lös en tung sten från en tunna som satt ovanför tillräckligt balanserad. Då stenen lossnade skälte tunnan över ända och dess innehåll forsade över den som vidrört ribban. Pojkarna undersökte denna tillställning som vann deras livliga bifall. Lyckligtvis för dem var tunnans innehåll urskälpt, Annars hade även det fått sig en dusch. För Joe, som gick först, hade törnet emot ribban. Jag undrar om det här kan vara Simpsons bakgård, frågade han tyst. Ja, det måste det vara, sa Fred. Eller också hör den till någon annan av hans band. Sch! Vad är det? viskade han. De hukade sig ner på marken. Inte långt därifrån lät det som att någon rörde sig. Sedan hörde de ljudet av rinnande vatten från en kran i ett ämbar. Därefter närmade sig någon med fasta steg. De kröp ihop, andlösa av förskräckelse. En mörk figur gick förbi dem på en armslängds avstånd och steg upp på en lår in vid planket. Det var tegetaget själv som gjorde i ordning fällan igen. Det hörde honom syssla med ribban och stenen. Sedan rätta upp tunnan och tömma ett par hinkar i den. Då han steg ner från låren för att gå efter mera vatten kastade Joe sig över honom, slog omkull honom och höll fast honom mot marken. Vad tyst, sa han. Jag vill att du ska höra på mig. Jasser är det du, svarade Sims, med ett så tydligt uttryck av lättnad rösten. Och även de kände sig lugnare. Vad vill ni här? Ja, vi vill komma härifrån, sa Joe. Och den kortaste vägen är den bästa. Vi är tre och du bara en. Det är bra, det är bra, avbröt liganföraren honom. Jag ska visa er vägen. Jag har ingenting emot er. Följ med bara och vik inte av åt sidan så ska jag hjälpa er ut i en handvändning. Några minuter därefter hoppar de från ett högt plank ner i en mörk gränd. Gå den här vägen ut till gatan, rådde Simpson. Vik av åt höger när ni har gått två kvarter och återigen till höger efter tre kvarter till. Då är ni på Union Street. Härå! De tog avsked och medan de gick ut för gränden fick de följande råd. Nästa gång ni är ute med drakar så är det allt bäst att lämna dem hemma. 5. Hemma igen. Det följde tegeltakets anvisningar, dök ut på Union Street och kom utan vidare missöden upp på höjden. Från kanten av den tittade de ner i avgrunden, varifrån det ständiga, orediga sorlet uppsteg, som brukar höras från tättbefolkade platser. Aldrig att jag går dit igen, så länge jag lever, sa Fred. Jag undrar vart eldaren tog vägen. Det var tur för oss att komma undan helskinnade, sa Jo helt snusförnuftigt, för att muntra upp dem. Vi fick i alla fall vår beskärda del, och du mer än så, skrattade Charlie. Ja, svarade Joe. Och jag har nog ännu mer obehag att vänta då jag kommer hem. Godnatt grabbar. Precis som han väntat sig så var sidoporten stängd och han gick omkring hörnet till matsalen och kröp in genom fönstret som en inbrottstjuv. Då han gick över den stora hallen och försiktigt närmade sig trappan kom hans far ut från biblioteket. Överraskningen, den var ömsesidig och bägge stannade häpna. Jag greps av en hysterisk skrattlust, för han trodde att han visste precis hur han såg ut. I själva verket så såg han mycket värre ut än han inbillade sig. Vad Mr. Bronson såg var en gosse med mössan och rocken betäckta med smuts. Hela ansiktet nedsölat efter slagsmålet. Och framför allt med ett illa uppsvälld näsa. En blånad över ögonbrynet. En sönderriven och svullen läpp. En klöst skind, Ännu blödande knogar. Och en skjorta som var söndersliten uppifrån och ner till livet. Jaha, vad ska det här betyda? Lyckades Mr. Bronson slutligen få fram. Joe stod stum. Hur skulle han i en enda kort mening kunna redogöra för alla kvällens äventyr? Allt måste tas med i förklaringen för hur han kunde vara så illa tilltyglad. Har du förlorat talförmågan? frågade mr Bronson lite otåligt. Jag har... Jag har... Nå, no, sa fadern uppmuntrande. Jag har... Nå, no, jag... jag har varit nere i avgrunden, lyckades Joe till sist stöta fram. Ja, jag måste erkänna att du ser så ut. Och det i allra högsta grad. Mr Bronson talade strängt. Men om han någonsin ansträngt sig för att dölja ett leende, så var det nu. Jag antar, fortfor han, att du inte syftar på syndarnas boning, utan snarare på någon viss plats i San Francisco, eller hur? Jo, nickade lite halvt nedåt Union Street och sa, ja, där nere. Vem har hittat på det där namnet, Avgrunden? Det har jag, svarade Joe, som om han bekänt ett stort brott. Det är mycket träffande och vittnar om fantasi. Man kan sannoliken inte hitta på något bättre. Du måste reda dig bra i skolan under modersmålslektionerna. Och medan han stod där och teg som en personifikation av elände och skam, såg Mr. Bronson på honom med sina egna pojkårs ögon och med en förståelse som Joe aldrig skulle ansetts vara möjlig. Men vad du behöver just nu, det är inte ett långt tal. Utan ett bad, kloster, någon smärtsdillande och lite kalla omslag, som Mr. Bronson. Och så i säng med dig. Du behöver all den sömn du kan få. Och imorgon, bittida, kommer du nog känna dig öm och styv i alla leder. Det ska du få se. Klockan slog ett då Joe slutligen drog täcket över sig. Och det nästa han kunde känna, det var en känsla av obehag över ett sakta ihållande knackande som tycktes ha pågått i flera århundraden. Slutligen kunde han inte stå ut längre utan slog upp ögonen och satte sig upp i sängen. Dagsljuset strömmade in genom fönstret. Det var en klar och solig dag. Han sträckte sig och Oh yes, men då flög en skärande smärta genom alla hans muskler. Och hans armar, de föll liksom ner fortare än de hade kommit upp. Han såg på dem med en förvirrad min. Men så vaknade plötsligt minnet av föregående kvälls händelser och han började stöna. Knackningarna fortsatte. Och han ropade. Ja, ja, ja jag hör! Vad är klockan? Klockan är åtta, sa Bessies röst utanför dörren. Du måste skynda dig om du inte vill komma för sent till skolan. Åh, oh, herregud! Han sprang genast ur sängen. Men det gjorde så ont i alla hans styva leder att han stönade och sjönk långsamt och försiktigt ned på en stol. Varför har du inte väckt mig förr? brummade han. Ja, men far sa att vi skulle låta dig sova. Jag brummade åter, men på ett annat sätt. Sedan fick han sikte på historieboken. Och då brummade han återigen, men på ännu ett annat sätt. Det är bra, ropade han. Gå du, jag kommer ner i ett höj. Han kom verkligen ner ganska snart. Men om Besse sett honom då han gick ut för trappan skulle hon ha blivit förvånad över den märkvärdiga försiktighet han iakttog och över de grimaser av smärta som då och då förvred hans ansikte. Då hon gick emot honom ner i matsalen uppgav hon ett förfärat utrop och sprang fram till honom. Men hur är det Jo? frågade hon med darrande röst. Vad har hänt? Ingenting, sa han buttert och strödde socker på gröten. –Jo visst, började hon. Var snäll och bråka inte med mig, avbröt han. Jag är försenad och vill äta min frukost. I detsamma gav Mrs Bronson Bessie en blick. Och flickan drog sig skyndsamt tillbaka. allt jämt lika undrande. Jo var tacksam mot sin mor för detta. Och för att hon inte hade sagt något om hans utseende. Far hade talat om det för henne. Det var en säker sak. Han kunde lita på att hon inte skulle bråka med honom. Det var liksom inte hennes sätt. Under sådana funderingar påskyndade han sin ensliga frukost. Olustigt medveten om att hans mor var orolig för honom. Ömsint var hon ju alltid. Men han tyckte att hon kysste honom med ovanlig ömhet då han gav sig iväg med sina böcker dinglande på en rem. Och då han vek om hörnet lade han märke till att hon ännu stod och såg efter honom genom fönstret. Men viktigare än detta var att han var så stel och öm i alla leder. Då han gick var varje steg en ansträngning och en plåga. Jämmerligt sved alla hans sår, men ännu värre led han av smärtorna i alla muskler och leder. Han hade aldrig kunnat tänka sig en sådan styvhet. Varje särskild muskel i hela hans kropp protesterade då han ville använda den. Hans fingrar var så illa svullna att det var en pina att öppna och sluta dem. Hans armar värkte från handleden till armbågen. Detta, tänkte han, berodde på de många slag han utdelat för att skydda sitt ansikte och sin kropp. Han undrade om tegeltak Simpson var i samma vånda och tanken på deras gemensamma elände kom honom att känna en viss vänskap med den fruktansvärde unge busen. Då han kom in på skolgården märkte han genast att han var medelpunkten för allas blickar. Gossarna de skockade sig respektfullt omkring honom. Och till och med hans klasskamrater och de som han kände närmare såg på honom med en viss respekt som han aldrig förr lagt märke till. 6. Examensdagen Det var tydligt att Fred och Charlie hade spridit nyheten om deras utflykt ner till avgrunden och striden med Simsonföljet och fiskarna. Han hörde nio med en känsla av lättnad och gick in i skolan. Ett mål för alla pojkarnas beundrande blickar. Även flickorna tittade blyga och förskrämda på honom. Så som de skulle ha tittat på Daniel då han kom ut ur lejonkulan, tänkte Joe. Eller på David, efter striden med Goliat. Denna hjältedyrkan gjorde honom olustig till mods och pinsamt medveten om att vara begapad. Och han önskade innerligt att de för ombytes skull ville titta åt något annat håll. Och snart så tittar de åt något annat håll. Medan stora arkskrivpapper delades ut vid varje bord reste sig Miss Wilson, lärarinnan, och skrev den romerska siffran 1 på svarta tavlan. Alla ögon och det fanns 50 par sådana, hängde förväntansfullt fast vid hennes hand. Och under den paus som nu följde var det tyst i rummet som i en grav. Under den romerska ettan skrev hon A. Vilka var Drakos lagar? B. Varför sa en atensk talare att de var skrivna inte med bläck utan med blod? 49 huvuden lutade sig ner och 49 pennor raspade muntert på lika många pappersark. Endast Joes huvud hölls upprätt. Och han betraktade svarta tavlan med så stel min att Miss Wilson, som tittade över sin axel sedan hon skrivit två, hejdade sig för att se på honom. Sedan skrev hon A. Varigenom gav kriget mellan Aten och Megara om ön Salamis anledning till Solons reformer. B. På vad sätt skilde sig dessa från Drakos lagar? Hon vände sig åter om för att se på Joe. Han stirrade lika slött som förut. Hur är det, Joe? frågade hon. Har du inte något papper? Uh, jo tack, svarade han och började pilla på sin blyertspenna. Han gjorde en fin spets på den. Sedan gjorde han en mycket fin spets på den. Därpå övergick han till att med oändligt tålamod göra han en ännu mycket finare spets. Flera av hans klasskamrater såg frågande upp vid det gnisslande ljudet. Men det lade han inte märke till. Han var alltför upptagen med att formera sin penna och tänkte tankar som vore fjärran från både pennformering och grekisk historia. Ni förstår naturligtvis alla att examensuppsatserna skola skrivas med bläck. Miss Wilson talade till hela klassen, men hennes ögon, de vilade på Joe. Just då den var som fin den möjligen kunde bli, gick spetsen av och Joe började på nytt. Ehm, du, jag är rädd att du stör klassen, Joe, sa Miss Wilson slutligen i förtvivlan. Han lade ner pennan, fällde igen kniven med en smäll och började åter stirra slött på svarta tavlan. Vad visste han om Draco eller Solon eller de andra grekerna? Han skulle bli kuggad. Det var nog det. Det tjänade ingenting till att han såg på de övriga frågorna. Och även om han visste svaren på två eller tre tjänade det ingenting till att skriva ner dem. Det skulle inte hindra kuggningen. Förresten verkte hans arm alldeles för mycket för att han skulle kunna skriva. Och det gjorde ont i ögonen att se på svarta tavlan. Och det gjorde faktiskt till och med ont i ögonen när han blundade. Och alldeles säkert gjorde det ont att bara tänka. De 49 pennorna raspade alltså i väg i kapp med Miss Wilson som betäckte svarta tavlan med fråga på fråga. Och han hörde på raspandet och såg frågorna växa under hennes krita. Och han var sannligen mycket olycklig. Det gick runt i hans huvud. Det värkte inuti och sved utanpå. Och han tycktes inte ha någon makt över det. Han förföljdes av minnen från avgrunden. Och hur mycket han än bjöd till, så kunde han inte bli kvitt dem. Han ville rikta sina tankar och blickar på Miss Wilson, som nu satt i katedern. Men just som man såg på henne, dök Tegeltak-Simpsons ansikte upp för honom. Fräckt och stridslystet. Ingenting hjälpte. Han kände sig sjuk och sargad och trött och oduglig till allt. Ja, det var ingenting annat att göra än att låta kugga sig. Och då efter en ändlös väntan uppsatserna samlades in var hans ark oskrivet med undantag av hans namn, uppgift om ämnet och datum som han hade antecknat upp i kanten. Efter ett kort uppehåll utdelades nytt papper och examen i matematik började. Han gjorde sig egens besvär med att se på uppgifterna. Under vanliga förhållanden skulle han noga ha rätt sig i en sådan prövning. Men i hans nuvarande tillstånd till kropp och själ visste han att det var omöjligt. Han nöjde sig med att sätta händerna för ansiktet och vänta på att klockan skulle slå tolv. En gång då han såg på klockan varse blev han Bessie som betraktade honom oroligt från flickornas sida i andra delen av rummet. Detta ökade endast hans olustiga stämning. Varför bråkade hon med honom? Hon behövde inte vara orolig. Hon skulle säkert klara provet. Varför kunde hon inte låta honom vara i fred? Han gav henne en förkrossande blick och gömde sedan åter ansiktet i händerna. Och han lyfte ej upp ansiktet förrän gång gången göd klockan tolv. Då lämnade han fram ännu ett oskrivet ark och gick ut med de andra gossarna. Fred och Charlie och han brukade vanligen äta sin frukost i ett hörn av gården, som de lagt beslag på för sig själva. Men idag hade genom någon egendomlig tillfällighet ett såg andra pojkar tagit sig för att äta sin frukost på just detta ställe. Joe tittade på dem med ovilja. I sin nuvarande stämning kände han sig inte hågad att bli hyllad som en hjälte. Hans huvud värkte för mycket och han var ledsen över sitt misslyckade examensprov. Och det skulle bli flera sådana på eftermiddagen. Han kände sig arg på Fred och Charlie. De sladdrade som skator om kvällens äventyr. Och de antog en nedlåtande ton mot sina imponerade och beundrande kamrater. Men alla försök att få Joe att säga något misslyckades. Han brummade och gav korta svar och sa bara ja och nej. De gjorde honom frågor för att få honom att tala. Han längtade att komma därifrån. För att få vara för sig själv. Kasta sig ned någonstans i gröngräset och glömma sina plågor och lidanden och bekymmer. Han gav sig ut för att leta efter ett sådant ställe. Men han fann att ett halvt pojkar följde honom i hälarna. Han skulle ha velat vända sig om och ropa till dem och ta honom vara i fred. Men hans stolthet höll honom tillbaka. En väldig våg av leda och förtvivlan sköljde över honom. Men så sköt en tanke som en blixt genom hans huvud. Eftersom han var säker på att falla igenom i examen, varför skulle han då underkasta sig eftermiddagens plåga? Som endast kunde bli värre än förmiddagens. På grund av denna ögonblickets ingivelse så fattade han sitt beslut. Han styrde kurs direkt bort till skolgrinden och gick ut. Här stannade hans beundrare förvånade. Men han gick vidare till hörnet och försvann ur sikte. En stund gick han på måfå tills han kom till den elektriska spårvägens skenor. Då en vagn som gick nedåt staden nu stannade för att släppa av passagerare steg han upp och slog sig ned på en hörnplats utanpå vagnen. Det nästa han lade märke till var att vagnen snurrade runt på sin vändskiva, varför han hastigt hoppade av. Framför sig hade han det stora färghuset. Utan att se eller höra någonting hade han farit genom hela San Franciscos affärskvarter. Han tittade på klockan uppe på färghusets torn. Den var tio minuter över ett. Han hann alltså komma med båten en kvart över ett. Det blev avgörande för honom. Och utan den minsta tanken på vart han skulle åka betalade han 10 cents för en biljett, gick igenom grinden och var nu på väg över viken till den vackra staden Oakland. I samma omedvetna och planlösa stämning fann han sig en timme senare sittande på brobänken i Oaklands hamn. Från stället där han satt kunde han se ner på däcken till några små segelbåtar. En hel folksamling hade bildats för att se på dem och Joe att han blev intresserad. Det var fyra båtar. Och från sin plats kunde han urskilja deras namn. Den som låg rätt nedanför honom hade namnet Gasten målat i akten med stora gröna bokstäver. De andra tre, som låg bortom denna, hette La Caprice, Ostrondrottningen och Flygande Holländaren. Var och en av dessa båtar hade kajutor midskepps med korta skorstenar som stack ut genom taket. Och från Gastens skorsten uppsteg rök. Kajutdörrarna var öppna och skottluckan skjuten tillbaka så att Joe kunde se in och iakttaga en ung man på 19-20 år sådär som höll på att laga mat. Han hade långa sjöstövlar som räckte upp till höften, blåa ytterbyxor och mörk ylleskjorta. De till armbågarna uppkavlade ärmarna blottade ett par starka, solbrända armar. Joe kände doften av kaffe och från en järngryta trängde den tydliga lukten av nästan färdigkokta bönor. Kocken satte en stekpanna på spisen smorde in den med ett stycke njurtalg då den blivit varm och lade ner ett stort stycke oxkött. Medan han arbetade samtalade han med en kamrat uppe på däck som var ivrigt sysselsatt med att fylla en hink med saltvatten ur havet och slå det över en massa ostron. Ostron som låg på däck. Då detta var gjort bredde han våta säckar över ostronen och gick in i kajutan där det var dukat för honom på ett litet bord. Där kocken serverade hans middag och sedan slog sig ned hos honom för att äta. Allt det där äventyrslyssna i Joe's natur vaknade vid denna syn. Detta var ju liv! De levde och förtjänade sitt uppehälle ute i det fria, under sol och himmel. Medan havet vaggade under dem och vinden blåste på dem eller regnet föll på dem. Allt efter omständigheterna. Dag efter dag satt han i ett rum instängd tillsammans med 50 sådana som han och pinade sin hjärna och proppade den full med kunskapens torra agnar. Medan de levde glada och sorglösa och lyckliga rodde och seglade och lagade sin mat själva. Och säkerligen råkade ut för äventyr som man endast kan drömma om i ett kvavt skolrum. Joe suckade. Han kände att han var skapad för detta slags liv och inte för en skolgosses. Som skolgosse var han onekligen misslyckad. Han hade fallit igenom i examen medan Bessie, det visste han, just i detta ögonblick triumferande var på väg hem med den sista examen överstånden med heder. Och det var outhärdligt. Hans far gjorde orätt i att låta honom gå i skolan. Det kunde ju passa för pojkar som hade håg för läsning. Men det var ju tydligt att det inte låg för honom. Det fanns andra vägar i livet än att gå läsvägen. Det fanns folk som gått till sjöss i den anspråkslösaste ställning och svingat sig upp till ära och blivit ägare av hela flottiljer och utfört stordåd och inristat sitt namn i historien. Varför skulle då inte han, Joe Bronson, kunna göra detsamma? Han slöt sina ögon och kände ett oändligt medlidande med sig själv. Och då han öppnade dem igen fann han att han sovit och att solen höll på att gå ner. Det var mörkt då han kom hem och han gick direkt upp på sitt rum och la sig utan att ha träffat någon. Han sjönk ner mellan de svala lakanen och en belåten suck vid tanken på att han, hända vad som hända ville, ej längre behövde pina sig med historia. Sedan trängde sig en annan och mera ovälkommen tanke på honom. Han visste, att nästa skoltermin skulle komma. Att han om ett halvt år hade att undergå en ny examen i historia. Sju. Far och son Följande morgon efter frukosten blev Joe inkallad till sin far i biblioteket. Och han gick in nästan med en känsla av glädje över att väntans spänning var förbi. Mr Bronson stod vid fönstret. Sparvarnas snattrande utanför tycktes ha tilldragit sig hans uppmärksamhet. Joe ställde sig bredvid honom och tittade ut och såg en sparvunge i gräset som tumlade hit och dit under sina löjliga ansträngningar att stå på sina svaga ben. Den hade fallit ner ur boet i rosenbusken som klängde sig upp över fönstret. Och de båda sparföräldrarna var utom sig av ängslan över hans svåra belägenhet. Det är så fågelungar skett, sa Mr. Bronson och vände sig till Joe med ett allvarligt leende. Och du, du är visst i nästan samma belägenhet, min gosse, tillade han. Jag är rädd att vi står inför en kris, Joe. Jag har väntat på det här i ett år. Dina klena framsteg i skolan. Ditt slarv. Och din ouppmärksamhet. Din ständiga lust att vara ute efter äventyr av alla slag. Han tystnade. Som om han väntade på ett svar. Men Joe teg. Jag har givit dig mycket frihet. Jag hyllar friheten. I den jordmånen, där växer de bästa karaktärerna. Därför har jag inte kringgärdat dig med otaliga regler och odrägliga förbud. Jag har fordrat väldigt lite av dig. Och du har fått komma och gå ungefär som du vill. På sätt och vis har jag vädjat till din hederskänsla. I vidsträckt mån gjort dig till din egen Herre och litat på att din rättskänsla skulle hindra dig från att gå vilse och åtminstone hålla dig till studier. Men du har svikit mina förhoppningar vad vill du att jag ska göra? Pålägga dig vissa band och punktlighetsregler? Vakta dig? Tvinga dig med våld att läsa? Här, här har jag ett betyg, sa Ester Bronson, varunder han tog ett kuvert från bordet och tog ur ett skrivet papper. Joe kände igen Miss Wilsons stela och omedgörliga stil och hans hjärta stod stilla. Hans far började läsa. Likgiltighet och vårdslöshet har varit utmärkande för hans arbete under terminen, så att då examen kom var han alldeles oförberedd. Varken i historia eller räkning försökte han besvara en enda fråga, utan lämnade fram alldeles oskrivna papper. Dessa prov ägde rum på förmiddagen. På eftermiddagen gjorde han sig ej ens besvär att infinna sig till återstående prövningar. Mr Bronson upphörde att läsa och tittade upp. Var någonstans var du på eftermiddagen? frågade han. Jo, jag for över Oakland på färjan, svarade Jo. men brydde sig inte om att framhålla sina smärtor i huvud och kropp som förmildrade omständigheterna. Det är vad man kallar skolka. Uh, ja, kvällen före examen ansåg du lämpligt att, istället för att läsa, gå ut och inlåta dig i ett skamligt slagsmål med gatpojkar. Jag sa ingenting då. Jag trodde nästan att jag skulle ha förlåtit dig det. Om du hade rätt dig bra i skolan. Joe hade ingenting att säga. Han visste att han hade ett helt annat sätt att se på saken. Men han kände på sig att hans far ej förstod detta och att det inte tjänade mycket till att tala om det. Felet med dig Joe är ditt slarv och din brist på uthållighet. Vad du behöver är någonting som jag inte har låtit dig få bekantskap med. Och det är sträng disciplin. Jag har en tid funderat på om det inte vore klokast att skicka dig till en förberedande krigsskola där man ålade dig bestämda görmål och där det vore bestämt utstakat för dig vad du hade att göra i varenda ögonblick under dygnets lopp. Ja, men pappa, du förstår inte. Du kan inte förstå, utbrast jag slutligen. Jag försöker läsa. Jag försöker ärligt att läsa. Men jag vet inte hur det kommer sig. Alltså, jag, jag kan inte. Jag kanske är oduglig. Jag har kanske ingen fallenhet för att läsa. Jag vill ut i världen. Jag vill se livet. Jag vill leva. Jag vill inte till någon krigsskola. Hellre då gå till sjöss. Vart som helst där man kan uträtta något. Där man kan bli något. Mr Bronson såg vänligt på honom. Det är bara genom studier som du kan hoppas uträtta något och bli något i världen, sa han. Jag vet hur du känner det fortfor Mr. Bronson. Men du är bara en pojke, snarlik sparvungen där som vi stod och tittade på. Om du inte, då du är hemma, har tillräckligt herravälde över dig själv för att kunna läsa, lär du väl inte heller borta från hemmet, ute i världen, som du tror kallar på dig, ha tillräcklig självbehärskning att kunna utföra din uppgift där. Men jag är villig, Joe. Jag är villig. Att sedan du slutat skolan och innan du kommer till universitetet låta dig komma ut i världen en tid. Men låt mig komma ut nu, bad jag ivrigt. Nej, det är för tidigt. Ännu har du inte fått vingar. Du är för outvecklad. Och du har ännu inte dina ideal och livsmål klara. Men jag kan inte läsa, sa Jo i hotfull ton. Jag vet, jag vet att jag inte ska kunna läsa. Mr Bronson såg på sin klocka och reste sig för att gå. Jag har ännu inte fattat mitt beslut, sa hon. Jag vet inte vad jag ska göra. Om jag ska ge dig tillfälle att göra ännu ett försök i elementarskolan, eller om jag ska skicka dig till en krigsskola. Han stannade ett ögonblick vid dörren och såg sig tillbaka. Men kom ihåg, Joe, sa han, att jag är inte ond på dig. Jag är mer ledsen och nedslagen. Tänk på saken och säg mig ikväll vad du ämnar att göra. Hans svar gick. Och Joe hörde porten stängas efter honom. Han lutade sig tillbaka i till den stora länsstolen och slöt ögonen. En krigsskola? Han var lika rädd för en sådan anstalt som djuren är rädda för en snara. Nej, han ville inte till ett sådant ställe. Och en vanlig skola? Han suckade djupt vid tanken på den. Han hade tid på sig till kvällen för att bestämma sig. Nå, han visste vad han skulle göra och han behövde inte vänta till kvällen för att komma underfund med det. Han reste sig med beslutsam min, satte på sig hatten och gick ut. Han skulle visa sin far att han kunde uppfylla sin uppgift i världen, tänkte han. Han skulle visa honom det. Då han kom till skolan hade han gjort upp sin plan. Det återstod endast att sätta den i verket. Klockan var tolv och han gick in i sitt klassrum och packade obemärkt ned sina böcker. Då han gick över gården mötte han Fred och Charlie. Vad står på? frågar Charlie. Ingenting, brummar Joe. Vad gör du här? Jag tar hem mina böcker naturligtvis. Vad trodde du jag gjorde? Se så, sa Fred. Var det inte så hemlighetsfull. Jag inser inte varför du inte kan säga oss vad som har hänt. Ja, det ska ni snart få veta, sa Joe betydelsefullt. Mera betydelsefullt än han själv visste. Och för att inte bli narrad att säga mera vände han sina förvånade kamrater ryggen och skyndade iväg. Han gick direkt hem och upp på sitt rum, där han genast grep sig an med att ställa allt i ordning. Han hängde ordentligt in sina kläder och tog på sig en gammal kostym istället för den han hade på sig. Ur byrån tog han fram ett par omgångar underkläder, ett par bomullsskjortor och ett halvt par strumpor. Vidare lika många näsdukar, en kam och en tandborste då han slagit in alltsammans i ett stort omslagspapper, betraktade han belåtet sitt paket. Sedan gick han till sitt skrivbord och tog ur en liten låda fram sina besparingar för några månader, vilka uppgick till flera dollars. Sedan drog han till sig en skrivportfölj, satte sig ned och skrev följande. Sök inte efter mig. Jag är en misslyckad varelse och jag ger mig till sjöss. Var inte oroliga för mig. Jag har allt vad jag behöver och kan sköta mig själv. Jag kommer tillbaka en dag och då ska ni allesammans vara stolta över mig. Farväl pappa, mamma och Bessie. Underskrivet Joe. Detta lät han ligga på sitt skrivbord där det lätt följer ögonen. Han stack paketet under armen och smög sig ut efter att ha kastat en sista avskedsblick på rummet. 8. Frisco Kid och den nya pojken. Frisco Kid var missnöjd. Missnöjd och förargad. Detta skulle ha förefallit omöjligt för pojkarna som suttit på kajen ovanför och fiskade och avundades honom i hög grad. De hade visserligen renare och bättre kläder och hade den lyckan att ha föräldrar. Men han, han levde det fria, kringflackande livet ute på havsviken de växlande äventyrens rike och fick vara kamrat med män. De däremot hade att dras med hemlivets stränga tukt och tråkiga enformighet. De kunde inte drömma om att Frisco Kid alltid såg upp till dem från blixtens akterdäck och i sin tur avundades de just för det som ibland föreföll dem allra mest motbjudande och som vållade dem outhärdliga lidanden. Liksom äventyrens romantik sjöngs moserens i deras öron och viskade till dem om underbara länder och muntra dåd, så äggade hemmets ljuva hemligheter Frisco kids vidsvävande fantasi. Och hans ljusaste vakna drömmar handlade om saker som han ej kände till. Bröder, systrar, en fars råd eller en mors kyssar. Han rynkade pannan och reste sig från blixtens kajuttak där han suttit och solat sig och sparkade av sig de tunga gutta-perka-stövlarna. Sedan sträckte han ut sig på det smala sidodäcket och lät fötterna dingla i det kalla saltvattnet. Ja, ah, det kan man kalla frihet, tänkte pojkarna som iakttog honom. Dessutom utövade dessa långa sjöstövlar, som räckte upp till höften och var fastspända vid svångremmen, en egendomlig och underbar trollmakt över dem. De visste inte att Frisco Kid inte ägde något sådant som skor. Och att stövlarna var ett gammalt par som tillhört Pete Lemaire och var tre nummer för stora för honom. Inte heller kunde de ana hur obehagliga de var att bära en varm sommardag. Anledningen till Frisco Kids missnöje var just dessa pojkar som satt på kajen och beundrade honom. Men hans förargelse berodde på en helt annan omständighet. Blixten hade en man för lite och han måste därför arbeta mer än han egentligen var skyldig till. Han hade ingenting emot att laga mat och skrubba däcken och pumpa. Men då det gällde att skrapa oljefärg och diska, då opponerade han sig. Han kände med sig att han hade rätt att slippa sådan kökspojksgöra. Det var det enda som gröngölingarna dugde till, medan han kunde sätta och bärga segel, lätta ankar och styra och lägga till. Ta emot där nere, Pete Lamer eller Franske Pete, kapten på Blixten och Frisco Kids herre och husbonde, kastade ner ett paket i sittrummet och halade sig ombord med hjälp av styrbordsrigg. så, kvicka tag, ropade han till pojken som rådde om paketet och nu stod tvekande på bryggan. Det var drygt 15 fot ner till kutterns däck och han kunde ej räcka ståltrådstaget på vilket han skulle fira sig ner. Se så, ett tu tre, räknade fransmannen godmodigt. Gossen kastade sig ut i luften och grep tag i riggen. Ett ögonblick därefter stod han nere på däcket med händerna brännheta efter gnidningen. Det här, Kid, är den nya sjömannen. Jag prasantera. Franske Pit myste och bockade sig och drog sig åt sidan. Mr Joe Bronson, tillade han sedan. De båda gossarna såg ett ögonblick tyst på varandra. De var tydligen ungefär jämnåriga, men den främmande gossen såg duktigare och starkare ut. Frisco Kid räckte ut sin hand som den andra tryckte. Jaså, du tänker ge dig ut i sjöss, sa han. Joe Bronson nickade och såg sig nyfiket omkring innan han svarade. Ja, jag tror livet här ute på havsviken kommer att passa bra för mig till en tid. Och sedan när jag blivit van på det, då ska jag, då ska jag ta hyra som matros. I backen. I, i vad? I backen, där besättningen bor, förklarade han rådnande. För han visste inte om han hade använt det rätta ordet. Ja, så i Skansen, menar du? Känner du till livet på sjön? Ja, nej, alltså, det vill säga inte mer än vad jag har läst om. och Kid visslade, svängde sig om på klacken med överlägsen min och gick in i kabyssen. Fara till sjöss, sa han småskrattande för sig själv medan han gjorde upp eld och tog tur med kvällsmaten som trost till på köpet. Och han tror att han ska trivas med det. Under tiden visade franske Pete den nykomne omkring på fartyget, som om denne varit en gäst. Han visade sig så nedlåtande och älskvärd att Frisco Kid, som tittade upp genom luckan för att kalla dem till kvällsmaten, var nära att kikna av ansträngningen att kväva sin skrattlust. Joe Bronson njöt av kvällsmaten. Den var enkel, men god och den saltmättade luften och grejerna runt omkring. de kryddade aptiten. Kajutan var ren och prydlig. Och fastän den inte var stor, så blev han förvånad över hur väl den var inredd. Varenda bit av utrymmet var tillvarataget. Bordet var fäst med gångjärn vid centerbordlådan. så att då det inte användes, tog det faktiskt ingen plats. På vardera sida och delvis under däcket var två kojer. Filtarna, de var hoprullade, och pojkarna satt på den finskurade britsen medan de åt. En svängande hänglampa av blänkpolerad mässing gav dem ljus, som man på dagen fick genom de fyra fönstergluggarna som var inpassade i kajutans väggar. På ena sidan om dörren stod kaminen och vedlåren, och på den andra skänken. Främre väggen av kajutan var dekorerad med ett par studsare och en hagelbössa. Och ovanför franske Pits hoprullade filtar så syntes ett patronbälte och ett par revolvrar. Allt detta föreföll Jo som en dröm. Otaliga gånger hade han i sin fantasi frammanat för sig ungefär sådana bilder som denna. Men här var han mitt uppe i det. Och han tyckte redan att han hade känt sina båda kamrater i åratal. Franske Piet smålog vänligt mot honom från andra sidan bordet. I själva verket så hade han ett bovansikte. Men för Joff så föreföll det endast väderbitet. Frisco Kid beskrev för honom medan han åt den sista sydoststormen som blixten hade ridit ut och Jo fick ökad aktning för denne pojke, som levat så länge på sjön och kände till den så bra. Kaptenen drack emellertid ett glas vin och spädde på med ett till och ännu ett. Och med en misstänkt rådnad i sitt svartmuskiga ansikte sträckte han sedan ut sig på sina filtar och snarkade snart eftertryckligt. Ja, bäst att gå till kojs och få sova ett par timmar, sa Frisco Kid vänligt och pekade på Joe Spritz. Joe lydde. Men han somnade inte lika lätt som de andra. Han låg med vidöppna ögon och betraktade visarna på väckarklockan som hängde i kajuten. Och tänkte på hur hastigt händelserna hade utvecklat sig under de sista 12 timmarna. Senast i morse hade han varit skolgosse och nu var han sjöman. Inmönstrad på blixten Hans 15 år växte ut till 20 medan han tänkte på det. Och han kände sig som en man i varje tum. Som sjöman till på köpet. Han önskade att Charlie och Fred kunde se honom nu. Nåja, de skulle snart få höra talas om det. Han tyckte sig se hur de talade om det, omringade av de andra pojkarna. Vem? Joe Bronson, hör ni ju! Han har gått till sjöss! Joe målade stolt ut denna scen för sig. Sedan blev han vek om då han tänkte på moderns oro. Men han hårdnade åter vid tanken på fadern. Inte för att inte hans far var snäll och vänlig. Men han förstod sig inte på pojkar, tyckte Joe. Det var just knuten. Senast i morse hade han sagt att världen inte var någon lekplats. Och att de pojkar som trodde det utsatte sig för obehagliga missräkningar. Och skulle bli glada att få komma hem igen. Nå, no. nå no, han! visste nog att det fanns fullt upp med tungt arbete och svåra erfarenheter i världen. Men han ansåg också att pojkar hade vissa rättigheter. Han skulle visa honom att han kunde slå sig fram. I alla händelser skulle han skriva hem då han kommit in sig i sitt nya liv. 9. Ombord på blixten En Julle skrapade lätt emot blixtens sida och avbröt Joes drömmerier han undrade varför han inte hade hört årorna gnissla i årtullarna. Sedan hörde han två karar stiga över relingen i akten och komma in i kajutan. Ta mig tusan, ligger de inte och snusar? sa den första av de nykomna i det han skickligt rullade ut Frisco Kid ur hans filtar med den ena handen och sträckte ut den andra efter vinbuteljen. Franske lyfte upp huvudet på andra sidan om centerbordet och hälsade dem med sömtunga ögon välkomna. Vem är det här? frågade Londonaren, som han kallades, i det han smackade åt vinet och rullade ner Joe på golvet. En passagerare? Nej, nej, skyndade sig Franske Pit att svara. Det är Nia Sjöman. Micket god gosse. Antingen han är god gosse eller inte, får han allt hålla tungan rätt i mun, brummade den andra nykomlingen, som ännu ej sagt något och såg ilsket på Joe. Hör nu, sa den andra. Vilken andel ska han ha i vinsten? Jag hoppas att jag och Bill får brorslotten. Blixten ska ha en lott. En tredjedel, som ni kallar det. Sedan vi delar resten i fem lott, fem män, fem lott. Mycket bra. Franske förfektade förfäktade ivrigt på sin rotvälska att Blixten hade rätt till tre mans besättning och vädjade till Frisco Kid att han skulle hålla med honom. Men den senare lät dem göra upp om saken på egen hand och började koka kaffe. Allt detta det var hebreiska för Joe. Han visste bara att han på något sätt var anledningen till grälet. Till sist drev franske sin vilja igenom. Och de nykomna gav vika efter mycket knot. Sedan de druckit kaffe gingo alla man upp på däck. Stanna i sitt rummet och håll dig ur vägen för dem, viskade Frisco Kid till Joe. När vi inte har så bråttom, så ska jag lära dig vad ändarna och allting heter. Joes hjärta fylldes plötsligt av tacksamhet mot honom. Ty han hade fått en egendomlig förnimmelse av att han bland alla ombord endast kunde vänta sig hjälp av Frisco Kid i nödens stund. Han började redan tycka illa om Franske pit. Varför? Ja, det kunde han inte säga. Han bara kände så. Blocken i fören knarrade och det väldiga storseglet reste sig över honom i nattens mörker. Bill kastade loss frändan. Londonaren följde exemplet akterut. Frisco Kid satte till klivaren, medan franske Pete la om rodret. Blixten fick vind i seglen och gled ut mitt i sundet. Joe hörde dem tala om att inte tända sidolantärnorna och att hålla skarp utkik. Men det enda han förstod det var att man handlade i strid med en och annan navigeringsregel. Oaklands strandlyktor började glida förbi. Snart avlöstes kajerna och de mörka fartygssyljetterna av de otydligt skymtande sumpmarkerna. Och Joe förstod att de styrde kurs utåt San Francisco-bukten. Vinden blåste norrifrån med ljumma fläktar och blixten klöv ljudlöst den landomfattade vattenytan. Var ska vi ta vägen? frågade Joe Londonan med ett försök att visa sig vänlig och på samma gång stilla sin nyfikenhet. Jo, Bill här, min kompanjon och jag, vi ska hämta en last från hans magasin, svarade den andra obesvärat. Joe tyckte att Bill alls inte såg ut att rå om ett magasin, men han sa inget, ty han visste att han skulle få se ännu märkvärdigare saker i den nya värld där han nu kommit in. Han hade redan dabbat sig inför Frisco Kid då han talade om backen. Och han hade ingen lust att ytterligare exponera sin okunnighet. Strax därefter skickades han att släcka lampan i kajutan. Blixten gick över stad och började närma sig den norra stranden. Alla Tego. Endast mellan Bill och kaptenen växlades då och då några framviskade frågor och svar. Till sist gick kajutan upp i vinden och klyvare och storsegel bärgades försiktigt. Kortkätting, viskade franske Pete till Frisco Kid, som gick ut och lät ankaret gå med så kort som möjligt. Blixtens julle lades långsides, likaså den lilla båt, i vilken de båda främmande kararna kommit roende, Se till att den där valpen inte bråkar, befallde Bill med låg röst då han steg ner i sin egen båt till kamraten. Kan du ro? frågade Frisco Kid då de kom ner i den andra båten. Joe nickade. Ta då de stora årorna och gör inget väsen. Frisco Kid tog det andra paret medan Franske styrde. Jola märkte till att årorna vore delvis beklädda med ljuddämpande halmflätning och att till och med årtullarna var överdragna med skinn. Det var omöjligt att göra något buller annat än genom grov vårdslöshet. Och Joe hade lärt sig att ro på Lake Merritt tillräckligt för att undvika detta. De följde efter i den första båtens kölvatten. Och då Joe tittade åt sidan så fick han se att de rodde längs en pir som sköt ut från land. Han upphörde att ro på Frisco Kids viskade kommando. Sedan så smög sig båtarna sig upp som spöken på en liten sandstrand och de gick i land. Joe följde kararna som försiktigt klättrade upp för en tjugo fot sandbank. Där uppe befann han sig på ett smalt järnvägsspår som löpte mellan höga staplar av rostigt järnskrot. Dessa högar, som vore åtskilda genom spår, sträckte sig åt alla håll. Han kunde inte säga hur långt, men på avstånd kunde han se de skumma konturerna av en stor byggnad som såg ut som en fabrik. Männen började bära ner järnskrot till stranden. Och Franske Pit, som fattade honom i armen och återförmanade honom att inte göra något buller, sa till honom att göra detsamma. Nere på stranden langade de sina bördor till Frisco Kid, som stuvade ner allt sammans Först i den ena båten och sedan i den andra. Då båtarna kom att ligga allt djupare tack vare lasten sköt han oupphörligen ut dem allt längre och längre från land, för att de inte skulle fastna på grund. Joe arbetade flitigt, men kunde inte låta bli att förvåna sig över det konstiga i hela saken. Varför skulle de gå så hemlighetsfullt tillväga? Och varför skulle man hålla sig så tyst? Han hade just börjat göra sig dessa frågor, och en förfärlig misstanke höll på att vakna hos honom, då han hörde ett uggleläte från stranden. Han undrade över att en uggla befann sig på en så oväntad plats och böjde sig ner för att ta upp en ny skrotbörda. Men plötsligt så rusade en man fram ur mörkret och riktade en blindlyktas sken emot honom. Bländad av ljuset ryggade han tillbaka. Då brann revolven i mannens hand av med ett kanonlikt dån. Allt vad Joe förstod var att man skjutit på honom. Och hans ben förrådde en oemotståndlig lust att ge sig iväg. Även om man velat det kunde han inte stanna för att avge några förklaringar till den uppretade mannen med den rykande revolvern. Han rusade därför ner till stranden och törnade ihop med en annan kar med en blindlykta som kom framspringande från en av skrothögarna. Denne andra kar kom genast på fötterna igen och störtade efter Joe då denne flög ut för sandbanken. Joe rusade ut i vattnet för att komma till båten. Franske Pete vid föråren och Frisco Kid vid akteråren höll båtens för riktade ut till havs och inväntade lugnt hans återkomst. De höll årorna färdiga till rod, men vilade på dem, fast de båda kararna på stranden hade börjat skjuta på dem. Den andra båten låg närmare stranden, delvis på grund. Bill försökte skjuta ut den och ropade på londonaren att hjälpa till. Men den här hade alldeles tappat huvudet och kom plumsande i vattnet tätt bakom Joe, Knappast hade Joe klättrat in i båten över akten förrän han kom efter. Denna tillökning i den tungt lastade båtens akterlast hade så när kommit denna att sjunka. De tog in en oroväckande kvantitet vatten. Under tiden hade männen på stranden laddat om sina pistoler igen och åter eld. Nu med bättre sikte. Alarmsignaler hade spridit sig. Man hörde röster och rop från fartygen vid hamnarmen. Där karar sprang fram och tillbaka. På avstånd hördes en polispipa vissla ursinnigt. Stig ur! ropade Frisco Kid. Du ämnar väl inte dränka oss? Det går jag inte in på. Gå och hjälp din kamrat! Men Londonan hackade tänder av förskräckelse. Och han var så förskrämd att han varken kunde röra sig eller tala. Kasta ut den tokiga man, befallde Franske Pit från fören. I detsamma så splittrade en kula åran i hans hand men han tog kallblodigt upp en reservåra. Jo, hjälp till!, kommenderade Frisco Kid. Joe förstod och med förenade krafter grep de den skräckslagna stackaren och vräkte honom över bord. Ett par sekulor plaskade i vattnet omkring honom då han kom upp till ytan igen. I rätta ögonblicket för att bli räddad av Bill, som äntligen lyckats få båten klar. Låt gå! ropade Fransk och några årtag in i mörkret förde den hastigt ur räckhåll för kulorna. De hade tagit in så mycket vatten att den lätta båten kunde sjunka i vilket ögonblick som helst. Medan de båda andra rodde började Joe på fransmannens befallning kasta ur järnskrotet. Det räddade dem för ögonblicket. Men just som de lade till ut med blixten tog båten en överhållning, fick ena relningen under vattnet och kapsejsade så att resten av järnet gick till botten. Joe och Frisco Kid dök upp sida vid sida och klättrade ombord med båtens fånglina. Frans hade redan kommit ombord och hjälpte dem upp. Då de hunnit vända den kapsejsade båten på rätt köl visade sig Bill och hans kamrat på skådeplatsen. Alle man arbetade raskt och nästan innan Joe visste ordet av hade storseglet och klyvaren satts till och ankaret lättats och blixten ilade nedåt sundet. På höjden av en mörk sträcka sumpland tog Bill och Londonaren farväl och kastade loss sin båt. Franske Piet satt i kajutan och beklagade på diverse språk deras otur och sökte tröst i vinbuteljen. 10. Med havsbuktens pirater. Vinden friskade i när de klarat sig från land och snart låg blixten med läsidans däck under vatten medan skummet sköljde halvvägs upp på sittrummets räcke. Man hade tänt sidolanternorna Frisco Kid styrde och bredvid honom satt Joe. Fundersam över nattens händelser. Han kunde inte längre vara blind för fakta. Han bestormades av farhågor. Om han hade handlat orätt, tänkte han, så hade han gjort det av okunnighet. Och han kände inte så mycket blygsel över det skedda som fruktan för framtiden. Hans kamrater var tjuvar och rövare San Francisco-buktens pirater, om vars vilda dåd han hade hört obestämda rykten. Och här var han nu, mitt ibland dem. Redan i besittning av sådana upplysningar om dem att han skulle kunna få dem i fängelse. Han förstod att just denna omständighet skulle tvinga dem att hålla skarp uppsikt över honom och därigenom minska hans utsikter att rymma. Men rymma skulle han, vid allra första tillfälle. Här avbröts hans tankegång av en våldsam stormby som la blixten på sidan så att sjön forsade in. Frisco Kid lovade genast och släckte med detsamma storseglet. Sedan började han alldeles ensam, ty Franske var kvar under däck, att reva seglen medan Joe såg overksam på. Byn, som nästan kommit blixten att kapsejsa, var av kort varaktighet, men den var ett förebud till stormens tilltagande. Och snart kom den ena dånande vindstöten efter den andra över dem från norr. Storseglet smällde för vinden och flaxade och slog. Som om det skulle slitas i stycken. Kuttern rullade vilt i den svåra sjögång som nu uppstod. Allt var ett enda kaos. Men till och med Joe's oerfarna ögon kunde se att det var ordning i förvirringen. Han såg att Frisco Kid både förstod vad som var att göra och hur det skulle göras. Medan han iakttog honom lärde han sig förstå något som många män gått under på att de inte förstått. Värdet att veta vad man duger till. Frisco Kid visste vad han kunde göra och därför så litade han på sig själv. Han var kallblodig och självbehärskad. Arbetade raskt, men inte slarvigt. Här fanns inget fusk. Varje revsäjsning var så hårt åtdragen att den satt stadigt. Andra missöden kunde ju inträffa. Men nästa by, eller de nästa 40 byarna, skulle inte rycka loss en enda av dessa revsägningar. Han ropade till Joe att gå förut och hjälpa till med att sträcka storseglet genom en manöver med pik och klofallen. Att klättra ut på det långa bogsprötet och ta in en enda rev på klyvaren var ett lätt göra i jämförelse med vad som redan gjorts och några minuter därefter var de åter i sittrummet. Under den andra pojkens ledning halade Joe in klyvarskotet och gick sedan in i kajutan och hissade ner en fot eller så av centerbordet. Kampens spänning hade drivit bort alla hans obehagliga tankar. Han hade tagit exempel av den andre och bibehållit sin kallblodighet. Han hade utfört hans order utan fumlighet och på samma gång utan otillbörlig långsamhet. Tillsammans hade de spänt sina obetydliga krafter till det yttersta gentemot de våldsamma elementen. Och med förenade krafter hade de besegrat dem. Han kom tillbaka till akten där hans kamrat stod och styrde och kände sig stolt över honom och sig själv. Och då han läste det outtalade berömmet i Frisco Kids blick rådnade han som en flicka då hon får sin första komplimang. Men i nästa ögonblick flög den tanken igenom honom att den där pojken var en tjuv. En vanlig tjuv. Och han ryggade instinktmässigt tillbaka. Hela hans liv hade varit skyddat mot smutsen ute i världen. Hans lektyr, och den var bästa slag, hade förhärligat heder och ärlighet. Och han hade lärt sig att betrakta brottslingar med avsky. Han drog sig därför undan lite för Frisco Kid och teg. Men Frisco Kid, som ägnat all sin uppmärksamhet åt att manövrera båten, hade inte tid att lägga märke till denna plötsliga förändring i kamratens känslor. Men det var någonting som Joe upptäckte hos sig själv och som förvånade honom. Medan tanken på att Frisco Kid var en tjuv var honom motbjudande kunde detsamma ej säga som Frisco Kid själv. Istället för att känna en hederlig önskan att undvika honom så kände han sig dragen till honom. Han kunde inte låta bli att tycka om honom Fasten han ej visste varför han gjorde det. Om han varit lite äldre så skulle han ha förstått att det var gossens goda egenskaper som slog an hos honom. Hans kallblodighet och självtillit. Hans manlighet och mod jämte en viss vänlighet och älskvärdhet i hans väsen. Nu trodde han emellertid att det var hans egen naturliga ondska som hindrade honom att tycka illa om Frisco Kid. Men medan han blygdes över sin egen svaghet kunde han inte kväva den varma känsla av respekt han började erfara för denna sjörövare. Hala in två-tre fot av Jullens fånglina, befallde Frisco Kid, som hade ögonen med sig överallt. Jullen boxerades med för lång fånglina och uppförde sig mycket illa. Oupphörligt stretade den emot, tills bogserlinan stramade. Sedan kom den framrusande och girade så att linans laknad och fören tycktes vilja dyka ner under de stora vitskummande vågor som röt så girigt på var deras sidan. Joe klättrade över sittrumsräcket, upp på det hala akterdäcket och krånglade sig fram till pollaren, vid vilken linan var fäst. –Aktare! varnade Frisco Kid Den starka stark vindstöt träffade blixten och kom den att göra en farlig överhållning. Behåll kvar ett slag omkring pollaren och hala in. När boxelinan slaknar. Ja, det var kinkigt att göra för en nybörjare. Jo, gjorde loss alla slagen omkring pollaren, utom det sista. Som han höll fast med den ena handen, medan han med den andra försökte hala in fånglinan. Men i samma ögonblick sträcktes denna med ett förfärligt ryck och båten girade skarpt för en väldig våg. Linan gled ur hans händer och började fara ut över akten. Han höll krampaktigt fast den och släpades efter den över det sluttande däcket. Slöp, släpp! ropade Frisco Kid. Joe släppte, just som han var nära på att gå över bord, Och Jullen drev hastigt akter ut. Han tittade skamset på sin kamrat och beredde sig på en skarp uppsträckning för sin klumpighet. Men Frisco Kid smålog godmodigt. Det är bra, sa han. Inga ben är brutna och ingen har gått över bord. Bättre att förlora en båt än en man, det säger jag. Förresten borde jag inte ha skickat dig ut dit. Och det är ingen skada skedd. Vi kan nog ta reda på den. Gå in och sänk centerbordet lite mera, ett par fot, och kom sedan ut och gör vad jag säger till dig. Men gör det ingen brådska. Ta det med ro. Joe sänkte centerbordet och kom tillbaka för att bli kommenderad till klyvarskotet. till ropade Frisco Kid och kastade sig med hela sin tyngd på rorkulten. Låt gå! Rätt så, kom nu och hjälp mig med storskotet! Tillsammans skotade de åt det revade storseglet. Joe började känna sig lite varm i kläderna. Blixten svängde om som en kapplöpningshäst och stack upp i vinden med ett smällande segel. Och skoten smattrade som hagel. Skotan, klyvar skotet! Joe lydde. Och då vinden fyllde storseglet fick man kutten att gå över stag. Genom denna manöver hade Franske Prits koj kommit lovart så att han ramlade ner på kajutgolvet och låg där, rusig och slö. Frisco Kid stod med ryggen mot rorkulten och höll kutten högt i vinden, så att den skulle hålla kurs. Han såg på Pete med en mina vämjelse och mumlade. Den hunden! Vi kunde gå till botten utan att han frågade ett dugg efter det. Då upptäckte Joe Jullen, som guppade i Lovart, i det stjärnbelysta mörkret. Vi har god tid, varnade Frisco Kid, i det han skotade så att blixten gick upp mot vinden och så småningom saktade farten. Nu! Joe lutade sig över relingen, grep tag i den släpande fånglinan och gjorde fast den vid pollaren. Sedan gick de över Stag igen och fortsatte sin färd. Joe kände sig fortfarande skamsen över det besvär han förorsakat. Men Frisco och Kid lugnade honom genast. Åh, det är ingenting, sa han. Sånt där gör var och en i början. Somliga glömmer alla svårigheter de haft med att lära sig och de blir ursinniga då en grönspoling begår ett misstag. Men det gör aldrig jag. För ja, jag kommer ihåg. Sedan berättar han för Joe om många av de misshöden han råkat ut för då han som liten pojke kom ut till sjöss och om några av de stränga bestraffningar han fått. Han hade rundat ändan av en sladd omkring rorkulten och medan de pratade satt de sida vid sida, tätt in till varandra i skydd av sittrummet. Vad är det där för ställe? frågade Joe då de flög förbi en fyr som blinkade från en klippudde. Goat Island. De har en skeppsgosseskola på andra sidan och ett torpedförråd. Det är också väldigt bra fiske. Bergtorsk. Vi ska gå i lä om det och ankra i skydd av Angel Island. Där är en karantänstation. När Franske Pete blir nykter får vi väl veta vad han vill att vi ska styra kurs. Du kan gå ner och sova lite nu. Jag är redo med ensam. Joe skakade på huvudet. Han hade varit i för stark spänning för att känna sig det minsta sömnig. Han kunde inte tänka på att sova medan blixten hoppade och dansade och klöv vågorna så att skummen yrde i lovart. Hans kläder var redan halvtorra och han föredrog att stanna uppe på däck och njuta. Tills de slutligen endast syntes som ett dunkelt sken mot himlen. Men i söder lyste ljusen i San Francisco. De klättrade upp för kullar och Ner i dalar, mil efter mil, med utgångspunkt från den stora färgbyggnaden och fortsättande ända till Telegraph Hill, kunde Joe peka ut de förnämsta punkterna i stan. Någonstans där borta, i detta virvara av ljus och skugga, låg hans föräldrar hem. Och kanske tänkte de just nu på honom, och var oroliga för honom. Joe ryste. Det var nästan morgon. Hans huvud sjönk ned på Frisco Kids axel och han somnade tungt. Elva. Kapten och besättning. Se så, so, vakna. Vi ska kasta ankar. Joe vaknade häftigt, förvirrad över den ovanliga omgivningen. Sömnen hade för tillfället skingrat hans oro och han visste inte var han befann sig. Men så kom han ihåg det. Stormen hade bedarrat under natten. Ute till sjöss gick det ännu dyningar. Men blixten kröp in i skydd av en klippa. Himlen var klar och luften hade den tidiga morgonens friskhet och must. Det krusiga vattnet smålog i skimret från solen som nu steg upp över horisonten i öster. I söder låg Alcatraz Island. Och från dess kanonkrönta höjder hälsade trumpetsignaler dagens ankomst. Och i väster gapade Golden Gate-sundet mellan Stilla havet och San Francisco-bukten. Ett fullriggat fartyg med alla segel tillsatta, till och med skyskraporna, gled långsamt in med flodvattnet. Det var en vacker syn. Och Joe gnuggade sömnen ur ögonen och njöt av dess härlighet. Tills Frisco Kid sa till honom att gå ut och hålla sig beredd att låta ankaret gå. Låt 50 famnar av kättingen gå, kommenderade han. Och stå sen kvar. Han lät kutten sakta gå upp i vinden och kastade samtidigt loss klyvarskotet. Låt klyvarfallet gå och bärga klyvaren. Jag hade sett den manövern föregående kväll och kunde nu utföra den ganska ordentligt. Och nu, ut med båtshejken och ta emot förstöten, Kvicka tankar. Kättingen flög ut med förvånande hastighet och kom blixten att stanna. och Kid gick ut för att hjälpa till. Firade dom ner storseglet. Beslog det mönstergilt gjorde fast allt sammans med beslagsejsningarna och satte upp klykorna under storsegelbommen. Här är en pits, sa Frisk och räckte honom en sådan. Skrubba däcket och var inte rädd för vatten och inte för smutsen heller. Här har du en kvast. Och gör din sak grundligt så att allting blir blankt. Och när du har gjort det så kan du ösa ur båten. Den fick lite läckor igår kväll. Jag går ner och lagar frukost. Vattnet spolade snart muntert över däck medan röken från kajutskorstenen utlovade goda saker. Då och då lyfte Joe på huvudet för att se sig omkring. Vad han såg måste tilltala varje pojke med sunda sinnen. Och han var inget undantag. Det romantiska i saken gjorde ett egendomligt intryck på honom. Och hans lycka skulle ha varit fullständig om man kunnat glömma vilka och vad hans kamrater var. Tanken på detta och på franske pit, som låg i sin slösöm där nere, grumlade dagens skönhet. Han var inte van vid sånt Den råa verkligheten väckte hans ovilja. Men istället för att utöva dåligt inflytande på honom, som skulle ha varit fallet med den svagare natur, hade den alldeles motsatt verkan. Den stegrade hans lust att vara ren och stark och slippa blygas för sig själv. Han såg sig omkring och suckade. Varför kunde inte människorna vara hederliga och ärliga? Det föreföll honom riktigt svårt att nödgas skiljas från allt detta. Men nattens händelser utövade ett starkt intryck på honom. Och han visste att han måste rymma för att vara sann mot sig själv. Nu kallades han ner till frukosten. Han upptäckte att Frisco Kid var lika duktig kock som sjöman och skyndade sig att göra heder åt anrättningen. Där fanns majsvälling och kondenserad mjölk. Biff och stekt potatis. Och till sist, gott franskt bröd. Smör och kaffe. Franske Pit var inte med, fast en Frisco Kid ett par gånger försökte få liv i honom. Han mumlade och brummade, öppnade sina dimmiga ögon till hälften och började sedan snarka igen. Man kan aldrig veta på förhand när han ska få ett sådant där raptus, förklarade Frisco Kid, då Joe slutade diska och återkom upp på däck. Ibland så är han inte så där på en hel månad och ibland kan han inte hålla sig i en vecka. Ibland så är han beskedlig, men ibland är han farlig, så att det bästa man kan göra är att låta honom vara i fred och hålla sig undan. Förarga honom inte, för då kan det bli obehagligt. Nu ska vi ta ett bad, tillade han och övergick hastigt till ett angenämare samtalsämne. Kan du simma? Joe nickade. Vad är det där för ställe? frågade han innan han dök ner i vattnet och pekade på en skyddad strand på ön där han såg flera hus och en hel mängd tält. Karantänstationen. Där kommer massor med smittkoppspatienter med kinabåtarna. Och de får stanna där tills läkarna säger att det inte är farligt att släppa dem i land. De går strängt tillväga må du tro och... Plums! Om Frisco Kid talat till punkt istället för att hoppa över bord skulle Joe ha sluppit många obehag. Men han talade inte till punkt. Och Joe hoppade i efter honom. Vet du vad? sa och Kid en halvtimme därefter, medan de grep tag i vaterstaget för att klättra ombord. Låt oss ta upp lite fisk till middagen och sedan gå till kojs och ta skadan igen, eftersom vi inte fick sova i natt. Vad säger du om det? De kappades om att komma ombord. Men Joe halkade ner igen. Då han äntligen lyckades komma upp hade den andre tagit fram ett par revar med tunga blysänken och stora krokar och en kagge med saltade sardiner. ”Beta på”, sa han. ”Sätt på en hel. De är inte duggkinkiga. De sväljer betet med krok och allt och ger sig iväg. Det är deras sätt. Den som inte fångar den första fisken, får rensa den. Båda sänkarna gav sig av tillsammans.” Och 70 fots rev rusade iväg innan de stannade. Men i samma ögonblick som hans sänk rörde vid botten, kände Joe de krampaktiga knyckarna av en fisk som nappat. Då han började hala in tittade han på Frisko Kid och såg att även han tydligen hade fått napp. Tävlingen mellan dem var spännande. Tag för tag drogs de våta revarna ombord. Men Frisko Kid var mer van och hans fisk tumlade först in i sitt rummet. Jost kom ett ögonblick därefter. En bergtorsk på tre skålpund. Han var vild av glädje. Det var storartat. Den största fisk han någonsin dragit upp. Eller sett någon annan dra upp. Åter kastades ut och kom upp igen med två kamrater till de redan fångade. Det var en kunglig sport. Joe skulle säkert ha fortsatt tills hela viken hade blivit utfiskad, om inte Frisco Kid hade förmått honom att sluta. Nu har vi tillräckligt för tre mål, sa han. Och det tjänar ingenting till att låta fisken skämmas. Förresten, ju mer du får upp, desto mer får du rensa. Och det är bäst att du tar i tur med det. Jag går och kojar. 12. Joe försöker rymma. Det hade Joe ingenting emot. Han var tvärtom glad över att han inte fått upp den första fisken. För det hjälpte honom att utföra en liten plan som han kommit på medan han var ute och simmade. Han kastade den sista rensade fisken i en pyts med vatten och såg sig omkring. Karantänstationen låg knappt en halv mil därifrån och han kunde urskilja en soldat som gick på post fram och tillbaka på stranden. Han gick ner i kajutan och lyssnade till de sovandes tunga andetag. För att komma åt sitt paket med kläder måste han gå så tätt förbi Frisco Kid att han beslöt att inte ta med det. Han gick upp igen, drog försiktigt gyllen långsides, steg ner i den med ett par åror och kastade loss. I början rodde han mycket sakta i riktning mot karantänstationen. För han var rädd att göra för mycket väsen om han hade för bråttom. Men så småningom ökade han farten, tills han kom in i vanlig roddtakt. Då han kommit halvvägs såg han sig omkring. Nu var han säker på att komma undan. För även om han blev upptäckt var det omöjligt för Blixten att komma iväg och genskjuta honom. Innan han kom i land och under beskydda mannen som bar onkel Sams soldatuniform från stranden hörde han smällen av ett gevärsskott, men han vände ryggen åt det hållet och brydde sig inte om att se sig om. Ett nytt skott följde och en kula slog ner i vattnet ett par fot ifrån hans årblad. Nu vände han sig om. Soldaten på stranden riktade sitt gevär mot honom för att skjuta ett tredje skott. Joe var i knipa och led Tantal i kval. Några minuters skarp skulle föra honom till stranden och räddningen. Men på denna strand stod av någon oförklarlig anledning en av Förenta Staternas soldater som envisades att skjuta på honom. Då Joe såg geväret riktas mot sig för tredje gången backade han hastigt. Jullen stod stilla och soldaten sänkte sitt vapen och betraktade honom skarpt. Jag vill komma i land! Det är alldeles nödvändigt! ropade Joe till honom. Den uniformsklädde skakade på huvudet. Det är nödvändigt, säger jag. Vill ni inte låta mig komma i land? Han kastade en hastig blick på blixten. Skotten hade tydligen väckt franske pit, för storseglet hade hissats. Och då han tittade efter såg han att ankaret var lättat och att klyvaren fladdrade för brisen. Får inte landa här, ropade soldaten tillbaka. Kopporna! Men jag måste, ropade han nästan med en kvävd snyftning. Då skjuter jag er, lydde det uppmuntrande svaret och geväret flög åter upp axeln. Joe vände sig om. Ön var stor. Kanske det inte fanns några soldater längre bort. Han kunde få kopporna, men till och med det var bättre än att komma tillbaka till sjörövarna. Han lät båten göra en halv högersväng och rodde allt vad han orkade. Viken var ganska bred och den närmaste udde han måste ro omkring var tämligen avlägsen. Om han varit mer sjöman skulle han ha styrt kurs till den motsatta udden. För då hade hans förföljare haft motvind. Men som det var nu kunde blixten hinna upp honom med vinden ifrån. En stund hängde allt på ett hår. Brisen var svag och inte särskilt stadig. Ibland vann han och ibland om. En gång friskade det i så att kutten befann sig på hundra meters avstånd. Och sedan mojnade det plötsligt av, så att blixtens storsegel slog och inte gjorde någon nytta. såg du skälla båt?! skrek franske Pit till honom och sprang ner i kajutan efter sin bössa. Jag har dig fast! Kom genast tillbaka, annars jag dödar dig! Men han visste att soldaten iakttog dem från stranden och vågade inte skjuta. Inte ens över gossens huvud. Och det frågade jag inte efter. För om han aldrig förr varit utsatt för hotelser att bli skjuten hade han dock varit i elden två gånger under det sista dygnet. En gång mer eller mindre kunde inte göra så mycket. Han rodde därför på medan Franske Peter rasade som en vilde och hotade honom med alla slags straff så snart han fick tag i honom. Nu blev ställningen ännu mer invecklad. För Frisco Kid visade sig upprorisk. Skjut bara på honom! så ska jag nog laga att ni blir hängd. Lita på det, hotade han. Det är bäst ni släpper honom. Han är en bra pojke. En hederspojke. Och inte alls uppfostrad till det snuskiga liv ni och jag för. Ja, så du också? skrek fransmannen utom sig av raseri. Jag ska ge dig, ja. Din limmel. Han rusade fram emot pojken. Men Frisco Kid lät honom jaga sig från akten till fören och tillbaka igen. Som nu vinden friskade i övergav Franske den ena jakten för att åter sig åt den andra. Han sprang till rodret och släckte på storskotet, för vinden den var gynnsam, och satte kurs rakt på Joe. Den senare gjorde en fruktansvärd ansträngning, men uppgav det sedan i förtvivlan och la upp sina åror. Franske Pit firade storseglet. Farten minskades. Kutten lade sig ut med den orörliga gyllen och Joe lyftes ombord. Håll munnen, viskade Frisco Kid till honom, medan den ursinnige fransmannen höll på med att göra fast fånglinan. Svara honom inte. Låt honom säga allt vad han vill och håll dig lugn. Det är det bästa du kan göra. Men Joes anglosaxiska blod hade kommit i svallning. Hör nu, herr Franske pit eller vad ni heter, började han. Jag vill bara tala om, att jag vill lämna er och jag också ämnar göra det. Så att det är bäst ni genast sätter mig i land. Om ni inte gör det så ska jag se till att ni kommer i häkte, så sant som jag heter Joe Bronson. Frisk och Kid väntade förskräckt på vad som komma skulle. Franske Pit stod alldeles handfallen. Man trotsade honom ombord på hans eget fartyg. Aldrig hade man hört på maken. Han visste att han begick en olaglig handling om man höll honom kvar. Men på samma gång var han rädd för att släppa honom. För Joe kände ju till vad kutten hade för sig pojken hade uttalat en obehaglig sanning då han sagt att han kunde låta häkta honom. Det enda han kunde göra var att försöka sätta skräck i honom. Jaså, det var vad du ämnar att göra? skrek han gällt och ursinnigt. Du också vara med. Du roboten igår kväll. Svara mig på det. Du stjälar järn. Svara mig på det. Du rymma, Svara mig på det. Och sedan du säger att du sätter mig i häkte? Men jag visste ju ingenting, protesterade Joe. Hahaha, <laughs> mycket komiskt! Säg det till domare, han också skrattar, tror du? Men jag visste ingenting, säger jag, upprepade han käkt. Jag visste inte att jag givit mig i lag med tjuvar. Frisco Kid ryckte till för detta ord. Och om Joe sett på honom, skulle han sett att han blev mörkröd i ansiktet. Och nu, då jag vet det, fortfarande, vill jag bli satt i land. Jag känner inte till lagen, men jag vet vad som är rätt och orätt och jag är beredd att stå till svars inför vilken domare som helst för vad jag har gjort. Jag är inför alla Förenta Staternas domare, om det kniper. Det är mer än vad ni kan säga, Mr Pete. Du säger så? Mycket bra. Men du vara stort tjiv. Det är jag inte. Våga inte säga så en gång till. Joe var blek och han darrade, men inte av fruktan. Tjiv, väste fransmannen om igen. Ni ljuger. Joe hade inte förgäves varit en pojke bland andra pojkar. Han visste vilket straff som skulle följa på de ord han nyss uttalat. Och han väntade på det. Han blev därför inte särskilt förvånad då han ett ögonblick därefter kravlade sig upp från akterdäcket. Ännu yr i huvudet efter ett väldigt slag mellan ögonen. Säg det en gång till! Röt pit med upplyft näve, beredd att slå till igen. Joe fick tårar i ögonen av vrede. Men han var lugn och högtidligt allvarlig. Då ni säger att jag är en tjuv, Pete, så ljuger ni. Ni kan slå ihjäl mig, men jag säger ändå att ni ljuger. Nej, låt bli det där! Frisco Kid hade rusat fram som en katt för att avvärja ett nytt slag. Och han drev undan fransmannen. Låt pojken vara! fortforan i det han plötsligt ryckte av och väpnade sig med den tunga rorkulten av järn och ställde sig emellan dem. Nu måste det bli ett slut på det här. Din dumma hund, kan du inte se vad det är för slags pojke? Han talar sant. Han har rätt, och det vet han. Och om ni också slår ihjäl honom, så ger han sig inte. Här har du min hand för det, Joe. Han vände sig om och räckte sin hand till Joe, som tryckte den. Du har rutor i dig, och du är inte rädd för att visa det. Franske Pits mun förvreds till ett tvunget leende som motsats av den ondskefulla glöden i hans ögon. Han ryckte på axlarna och sa. så? Han är icke vilja att jag ge honom smeknamn? Hahaha, <laughs> det endast vara sjömanskämt. Låt oss, hur heter det, förlåta och glömma? Mycket bra, förlåta och glömma. Han räckte ut handen. Men Joe vägrade att ta den. Frisco Kid nickade gillande medan Franske Pete gick ner i kajutan, alltjämt småleende och ryckande på axlarna. Släck på storskot! ropade han och styr kurs på Hunters Point. Jag för en gångs skull kokar middag och då ni ska säga det var mycket god middag. Franske pit, stor kock. Så där gör han alltid. Han blir beskedlig igen och lagar mat. När han vill bli vän med den igen, sa Frisco Kid, i det han satte tillbaka rorkulten på rorhuvudet och lydde order. Men inte ens då kan man lita på honom. Joe nickade, men sa ingenting. Han hade ingen lust att prata. Han darrade ännu efter de sista ögonblickens spänning. Och i djupet av sitt inre frågade han sig själv hur han hade uppfört sig. Och fann ingenting att blygas över. 13 Goda vänner Eftermiddagsbrisen från havet hade blåst upp och kom nu dansande från Stilla havet. Angel Island försvann hastigt ur sikte akterut och San Franciscos strandkvarter började framträda då blixten nalkades. Snart var de mitt uppe i trafiken och kilade fram mellan fartyg som kommit från alla trakter av världen. Sedan korsade de farleden där de med passagerare lastade färjorna gick fram och tillbaka mellan San Francisco och Oakland. En av dem kom så nära att passagerarna trängdes vid relingen för att titta på den käcka lilla kutten med de båda pojkarna i aktern. Joe såg avundsjukt på raden av nedåtriktade ansikten. Alla var på väg hem, medan han, han var på väg. Men han visste inte var. Och han var slav under Franske Pits vilja. Han var nästan frästad att ropa på hjälp. Men han insåg det dåraktiga i ett sådant tilltag. Och höll munnen. Han vände på huvudet. Hans blickar följde stadens rökensvepta höjder. Och han började fundera över människorna och fartygens underliga vägar på havet. Frisco Kid iakttog honom förstulet och följde hans tankar lika noga som om han uttalat dem högt. Du har ditt hem någonstans där borta, frågade han plötsligt och pekade på staden. Ja, sa han bara. Berätta om det. Jo beskrev sitt hem helt kort men tvingades av kamratens nyfikna frågor att gå in i närmare detaljer. Frisco Kid var intresserad av allt. I synnerhet av Mrs Bronson och Bessie. Han verkade inte bli trött på att höra talas om den senare och gjorde fråga på fråga angående henne. Några av de här frågorna var så egendomliga och naiva att Joe knappt kunde låta bli att dra på munnen. Nu får du berätta om ditt hem, sa han då han äntligen slutat. Frisco Kid tycktes plötsligt hårna till och hans ansikte fick ett strängt uttryck som Joe aldrig förr hade sett. Han satt och gungade av och an med foten och kastade en slö upp till gaffelbocken. Nå, nå börja nu, uppmuntrade Joe. Jag har inget hem. De fyra orden lämnade hans mun som om de slungats ut med våld. Och sedan slöt han till munnen, nästan med en smäll. Joe såg att han vidrört en ömtålig punkt och försökte gottgöra det. Men det hem som du har haft då? Han hade ingen aning om att det fanns pojkar här i världen som aldrig hade haft något hem och att han endast hade gjort såret djupare. Jag har aldrig haft något. Åh. Har du några systrar? Nej. Mor? Jag var så liten då hon dog att jag inte kommer ihåg henne. Far? Honom har jag just inte sett mycket till. Han gick till sjöss. Åtminstone försvann han. Jaså? Jo visste inte vad han skulle säga. Och det uppstod en tryckande tystnad endast avbruten av bruset omkring blixtens stäv. Då kom Pit ut för att avlösa vid och medan de gick ner för att äta. Båda pojkarna kände en viss lättnad då han kom. Och den tvungna stämningen försvann under middagen som verkligen var så god som skepparen hade utlovat. Sedan avlöste Frisco Kid Pete och medan denne åt diskade och städade Joe i kajutan. Sedan samlades de alla akter över där kaptenen försökte höja den vänskapliga stämningen genom att underhålla dem med skildringar om livet bland Söderhavets pärlfiskare. Så gick eftermiddagen. De hade för länge sedan lämnat San Francisco bakom sig dubblerat Hunters Point och gick nu ut med San mateo kusten Joe såg en skymt av ett sällskap cyklister som far runt en klippa på San bruno vägen. Och han kom ihåg den tid då han åkt samma väg på sin cykel. Det var endast för en månad sedan eller två. Men det föreföll honom som en evighet sedan. Det var så mycket som hade hänt. Då det slutat aftonvarden och dukat av var de långt ute på viken utanför de sumpmarker bakom vilka Redwood City ligger. Och blixten hade knappt ingen fart då de fick sikte på en kutter som styrde kurs på dem för den döende vinden. Frisco Kid sa genast att det var renen. Och det gick Franske pit in på efter en grundlig granskning. Röden Nelson styr, sa Frisco Kid till Joe. Och han är en riktig buse må du tro. Jag är alltid rädd för honom då han kommer i närheten. De har något storverk för sig där borta och då vill de alltid ha franske med sig. Han vet nog mer om saken. Vad det nu än kan vara. Joe nickade och tittade nyfiket på den annalkande båten. Den var lite större, men byggd ungefär som blixten. Det vill säga, den var framför allt byggd för att kunna göra god fart. Storseglet var så stort att det var mest likt en kappseglares och kunde ta in tre rev i händelse av dåligt väder. I riggen och på däcket var allt på sin plats. Ingenting var i oordning eller till ingen nytta. Från löpande gods till stående rigg var allting en prägel av genomgående ordning och skicklighet i sjömansyrket. Renen nalkade sakta i den tilltagande skymningen och gick för ankar ett stenkast ifrån dem. Franske Pit följde efter med blixten och steg sedan ner i jullen för att göra dem ett besök. De båda pojkarna sträckte ut sig på kajutaket och inväntade hans återkomst. Tycker du om det här livet? började Joe. Den andre satte sig upp, stöd på armbågen. Det kan jag svara både ja och nej på. Den friska luften och det salta vattnet och allt det där. Och så friheten. Det är mycket bra. Men jag tycker inte om... Han tystnade ett ögonblick. Som om hans tunga nekade att göra tjänst. Och sedan kom det helt plötsligt. Det där stjälandet. Nå, no. varför drar du dig inte ifrån det då? Jo tyckte bättre om pojken än han vågade erkänna för sig själv. Och han kände sig plötsligt hågad att agera omvändelsepredikant. Ja, det ska jag också. Så fort jag får tag i något annat. Men varför inte nu? Nu är den rätta tiden, ljöd det i Joes öron. Och om den andre ville göra slut var det ju skada att han inte gjorde det genast. Vad kan jag ta mig till? Det finns ingen i hela världen som vill hjälpa mig. Och det har heller aldrig funnits någon. Jag försökte en gång och fick mig då en sådan läxa att jag inte gör om det i brådrasket. Joe svarade. När jag kommer ifrån det här går jag hem igen. Min far hade nog rätt när allt kommer omkring. Och jag vet inte, men kanske. Jag tänkte om du skulle följa med mig. Det sista sa han helt impulsivt utan att tänka på vad han sa. Och det förstod och Kid. Du vet inte vad du säger, svarade han. Tänka sig att jag skulle följa med dig. Vad skulle din far säga? Och... Och de andra? Vad skulle han tänka om mig? Och vad skulle han göra? Joe kände sig illa till mods. Han förstod att han i ögonblickets ingivelse hade gjort ett anbud som han vid närmare eftertanke visste att han omöjligen kunde stå för. Han försökte tänka sig fadern ta emot i sitt eget hem en främling sådan som Frisco Kid. Nej, det var inte att tänka på. Sedan glömde han sina egna svårigheter och började bråka sin hjärna med att utfundera något annat sätt för Frisco Kid att komma ifrån sin nuvarande omgivning. Han kanske skulle lämna mig till polisen och skicka mig till en förbättringsanstalt. Jag vill hellre dö än underkasta mig något sådant. Dessutom är jag inte av samma sorts folk som du, Jo. Och det vet du. Jag skulle bli som en fisk på torra landet. Det är ju så mycket som jag inte känner till. Nej. Jag tänker, jag får allt vänta lite innan jag ger mig av. Men för dig finns bara en sak att göra. Och det är att gå direkt hem. Vid första tillfälle så ska jag sätta dig i land. Och sen får jag väl hantera franske pit. Nej, det får du inte. Avbröt Jo. Så jag ger mig av, tänker jag inte låta dig komma i klistret för min skull. Så försök inte göra något sånt. Jag ska rymma, var inte rädd för det. Och om jag kan tänka ut hur det ska gå till, så vill jag ha med mig dig. Kom med i alla fall, så ska vi nog tänka ut det efteråt. Vad säger du om det? Frisco Kid skakade på huvudet, tittade upp till den stjärnströda himlen och började drömma om det liv han helst skulle vilja föra. Men varifrån han tycktes vara obevekligt utestängd. Livets allvar framstod tydligare än någonsin för Joe. Och han låg tyst och försjunken i tankar. Ett mummel av grova röster trängde fram till dem från renen. Och från land svävade den högtidliga klangen av en kyrklocka ut över vattnet. Medan sommarnatten långsamt insvepte dem i sitt varma mörker. 14. På ostronbankarna. Tid och rum gled bort och de båda pojkarna väcktes ur sin sömn av Franske Pits barska röst. Vi ska ge oss av, röt han. Hör du, Joe? Du ska göra loss beslagsätning. Fort, raska på! Du, kid, skota! Joe, som inte kände till namnen på grejerna och var han skulle leta efter dem, fumlade i mörkret. Men han räddade sig allt bättre och bättre och sedan han kastat ner beslag sejsningarna i sittrummet fick han order att hjälpa till med att hissa storseglet. Sedan lättades ankaret och klyvaren sattes. Därefter gjorde de fallen och allt annat i ordning innan de återvände ut. ”Micket bra, mycket bra”, sa fransmannen berömmande då Joe steg över räcket. ”Ipperligt! Du blir vad god sjöman, det är jag säker på. Frisco Kid lyfte på locket till en av lårarna i sittrummet och såg frågande på Fransky Pete. Ja visst, svarade kaptenen. Sätt upp lanternor. Frisco Kid tog in den röda och den gröna lanternen i kajutan för att tända dem och gick sedan förut med Joe för att hänga upp dem i riggen. De kommer inte göra det, sa Frisco Kid med dämpad röst. Vad då? frågade Joe. Det där stora kapet som jag talade om och som de skulle göra någonstans här i närheten. Det är väl så stort att franske är rädd för att ge sig in på det. Röde Nelson skulle ta i tur med det när som helst, men han är inte tillräckligt erfaren och kan inte göra det förrän Pete säger till honom hur det ska gå till. Vart ska vi åka nu? frågade Joe. Jag vet inte. Förmodligen till ostronbankarna att döma av kursen. En bris började blåsa ifrån fram på natten och höll sig i en timme eller mera. Sedan mojnade den och blev obestämd och nyckfull. Blåste en från det ena hållet, en från den andra. Frans stod kvar vid rodret medan Joe eller Frisco och Kid då och då halade in eller släckte på skoten. Joe satt och förvånade sig över att fransmannen hade reda på kursen. Själv tyckte han att de alldeles tappat bort sig i det ogenomträngliga mörker som omgav dem. En tät dimma hade rullat in från havet. Och fastän den gick över dem, hade de den mellan sig och stjärnorna, så att de tog ifrån dem det lilla ljus de hade kunnat få ifrån dem. Men Frans Gepite tycktes instinktmässigt veta hur han skulle styra. Och till svar på en fråga som Joe ställde till honom, skröt han över sin talang att kunna reda sig på känn. Jag känner tidvatten. Jag känner vind. Jag känner fart, förklarade han. Jag känner också land, det kan jag försäkra. Hur jag känner det? Vet inte. Men jag vet att jag känner land. Alldeles som om min arm växer lång. Många mil lång. Och jag lägger min hand på land och känner det. Och veta, det är där. Joe såg misstroget på Frisco och Kid. Ja, det är sant, bekräftade denne. Då man har varit i sjöss tid, så kan man känna land. Om man har en något sånär näsa kan man vanligen känna lukten av land. Ungefär en timme därefter drog Joe av fransmannens beteende den slutsatsen att de närmade sig sitt mål. Han tycktes vara på sin vakt och tittade oupphörligen ut i mörkret framför dem. Som om han i vilket ögonblick som helst väntat sig att få se något. Jag tittade skarpt, men såg endast mörker. Känn efter med staken, Kid! Befallde frans Jag tror det var dags! Frisco Kid lösgjorde en lång smal stång från kajuttaket ställde sig på det smala däcket midskepps, dök ner med stakens ena ända i vattnet och körde den rak ner. Omkring 15 fot, sa han. Hur är den botten? Dy. Vänta lite, vi försöker en gång till. Fem minuter därefter dök staken åter ner över relingen. Två famnar, svarade Kid. Snäckor. Franske epit gnuggade belåtet händerna. Micket bra, micket bra, sa han. Jag träffar botten alltid. Ingen kunde narra gammal man, det kan jag försäkra. Frisco Kid fortsatte att manövrera med staken och i resultatet till stor förvåning för Joe, som inte kunde förstå att de kände till sjöbottnen så bra. Tio fot snäckor, fortfor Frisco Kid med entonig röst. Elva fot snäckor. Fjorton fot mjukt. Sexton fot dy, ingen botten. Aha, kanal, sa Franske Pit. I några minuter var det ingen botten. Sedan kom plötsligt och Kids utrop. Åtta fot. Hårt. Nog nu, kommenderade Franske Pete. Spring till fören, du sjö Och fira klivare. Du, Kid. Hålla båtshake i ordning. Joe fick tag i klivarefallet. Lossade det från knapet. Och halade ner seglet som slog för vinden. Låt gå, kommenderades. Och ankaret sjönk ner i vattnet. Och tog bara med sig en liten bit av kättningen. Frisk och Kid gjorde fast. Sedan beslog de seglen, gjorde allt i ordning och gick ner och kojade. Klockan var sex då Joe vaknade och gick ut i sittrummet för att se sig om. Det hade blåst upp. Det gick sjö och blixten rullade och vaggade och ryckte då och då våldsamt i ankarsättningen. Han var tvungen att hugga tag i bommen ovanför sitt huvud för att kunna stå stadigt. Det var en blygrå dag utan tecken till soluppgång. Och himlen förmörkades av stora massor av flygande moln. Joe spejade efter land. På halvannan mils avstånd låg det. En lång, låg sandstrand. Piskad av väldiga bränningar. Bakom syntes öde sumptrakter. Och långt i fjärran reste sig kontra Då Joe tittade åt ett annat håll fick han till sin förvåning sikte på en liten förankrad kutter som rullade och guppade knappt hundra meter därifrån. Den låg nästan i Lovart och då den svängde lite på sig kunde han läsa namnet i akten. Flygande holländaren, en av de båtar han sett ligga i Oklands hamn. Lite till vänster upptäckte han gasten och bortom dem låg ett halvt dussin andra kuttrar förankrade. Vad var det jag säga? Joe såg sig hastigt om. Franske Pit hade kommit ut ur kajutan och betraktade triumferande skådespelet framför sig. Vad var det jag säga? Ingen kunna narra gammal man. Det är säkert. Jag hittar i mörker, lika bra som solsken. Jag veta, jag vet. Kommer han att blåsa upp? frågade Frisco Kid från kajutan där han höll på att göra upp eld. Fransmannen granskade noga himlen och sjön i ett par minuter. Kanske blåsa förbi, kanske blåsa upp lydde hans tvetydiga dom. ”Laga frukost fort, sedan vi försöka skrapa botten”, rök uppsteg från de olika kuttrarnas kajutor, antydande att man överallt höll på att laga till det första målet för dagen. Vad blixten angick var detta snart gjort, och de tog in rev på storseglet och beredde sig på att lätta ankar. Johan nyfiken. Detta var utan tvivel ostronbankarna, men hur i all världen skulle de kunna komma åt några ostron då havet var så upprört? Det skulle han snart få veta. Franske Pit lyfte upp en del av tofterna och tog fram två trekantiga stålramar. I spetsen på en av dessa trianglar gjorde han fast en stark lina i en därtill avsedd ring. Härifrån löpte sidorna ut i nästan rät vinkel och sträckte sig minst fyra fot ner till triangelns tredje sida som var ostronskrapans botten. Den var en flat stålskiva, ungefär en meter lång. Och i den var fastlödd en rad av långa, vassa tänder. Även de av stål. Vid den tandade skivan och ramens sidor satt ett nät av mycket grovt fiskegarn. Som, enligt vad Joe riktigt antog, skulle fånga in ostronen sedan de rakats loss från havsbottnen av tänderna. En tross fastgjordes vid skraporna och de sänktes över bord från varsin sida av blixten. Då de hade nått botten och släpade ut med denna på sin lagom avpassade lina, hejdade de märkbart kutterns fart. Jo, rörde vid en av linorna med sina händer och kunde tydligt känna stötarna och skrapandet då den gled över botten. Hala in! ropade franskepit. Pojkarna fattade tag i linan och halade in skrapan. Nätet var fyllt av dy och slam och små ostron här och där ett stort. Denna röra skälpte de ut på däck och letade igenom den, medan skrapan fortsatte sitt arbete. De stora ostronen kastade dem ner i sittrummet och skovlade de odugliga överbord. Det blev ingen rast eller ro, för nu måste den andra skrapan vittjas. Och då detta var gjort och ostronen sorterats, måste de båda skraporna halas ombord, så att fransk skulle kunna låta blixten gå över stad. Resten av flottiljen var sysselsatt med att skrapa på samma sätt. Ibland kom de andra kuttrarna tätt in på dem. Och de hälsade på varandra eller växlade några ord eller plumpa skämt. Men på det hela taget så var det ett tungt arbete. Och efter en timme så verkade Joes rygg av den ovana ansträngningen. Och hans fingrar de var sargade och blödde till följd av hans tafatta sätt att handskas med de skarpkantade ostronen. Micket bra! Du lärar fort! Du kunna mycket snart! Jag gjorde en ömklig grimas och önskade att det snart skulle vara middagsdags. Då och då, när en lätt skrapa halades upp, fick gossarna hämta andan och säga ett par ord. Det där, det är sparrisön, sa Frisco Kid och pekade. Så kallar åtminstone fiskarna och promskepparna den. Folket, folket som bor där, de kallar den Bay Farm Island. Han pekade mera åt höger. Och där borta är San Leandro, du kan inte se den, men den ligger där. Har du någonsin varit där? frågade Joe. Frisco Kid nickade och gav honom en vink att hjälpa honom hala in styrbordskrapan. Det här är de så kallade övergivna bankarna, sa han. Ingen rådde om dem. Och därför så kommer ostronrövarna hit och låtsas bearbeta dem. Låtsas? Varför det? Eftersom de är rövare naturligtvis. Och eftersom det lönar sig bättre att skörda på de privata bankarna. Han gjorde en vitt omfattande åtbörd åt öster och sydost. De privata bankarna ligger där borta. Och om det inte blir storm, kommer hela flottiljen att skrapa där i natt. Och om det blir storm, frågade Joe? Ja, då blir det ingen skrapning. Och Franske Pete, han blir ursinnig. Det förargar honom att alltid hindras av vädret. Men det ser inte ut att lätta upp. Och detta är den värsta kust man kan tänka sig i sydväststorm. Pete försöker nog hålla ut, men det är bäst att ge sig iväg innan stormen blir för svår. Först såg det ut som att vädret höll på att bli bättre. Den hårda sydvästvinden saktade tydligt av och klockan tolv, då de ankrade för att äta middag, bröt solen då och då igenom molnen. Ja, det är bra, sa Frisco Kid profetiskt. Men jag har inte varit ute på viken här för ingenting. Han bereder sig nu på att ge oss en duktig överhållning. Jag tror du har varit, Kid, instämde Franske Pit. Men blixten Hålla ut i alla fall. Sista gång han ger sig av och det blir vacker natt. Denna gång han icke ge sig av. Intressant. sant? Mycket bra. 15. Duktiga sjömän på en farlig ankarplats. Hela eftermiddagen rullade och dansade blixten på sin ankarplats. Men då kvällen nalkades mojnade vinden. Detta och Franske Pits exempel uppmuntrade de övriga ostronbåtarna att försöka hålla ut över natten. Men de undersökte noga sina förtöjningar och fällde reservankaren. Franske Pit beordrade de båda pojkarna att gå ner i jullen och med överhängande fara för att kapsejsa förde de ut ett andra ankare nästan i rät vinkel mot det första och lät det gå. Sedan halade franskepit pit ut en lång kätting, så att blixten flyttade sig hundra fot eller mer och kom på ett lugnare ställe. Det var ett vilt hav som Joe såg från sin skyddade plats i sittrummet. Ostronbankarna låg ute i den öppna viken, alldeles oskyddade. Och vinden, som sopade fram över en vattenyta av drygt tolv mil, rörde upp en så fruktansvärd sjö att det i varje ögonblick såg ut som om de rullande kuttrarna skulle förlora sina master. Strax före skymningen syntes ett segel i Lovart som en vit prick. Det blev allt större och större. Tills det visade sig vara renens väldiga storsegel. En sån narr! utropade Fransk som sprungit ut ur kajutan för att titta. En gång! Ja, en gång jag säger er. Han skövlar på devis och pang! Han går till botten. Och ingen mera Nelson. Ingen mera ren, Ingenting alls. Joe såg frågande på Frisco Kid. Han har rätt, sa denne. Nelson borde åtminstone ta in ett rev. Två skulle vara bättre. Men där går han nu, med varenda klut tillsatt, som om den onde vore efter honom. Han sätter för mycket på spel. Han är dumdristig, då det inte alls behövs. Ja, jag har seglat med honom och jag känner honom. Renen höjde sig i luften som en väldig fågel och svävade ner mot dem på en skummande vågkam Bryr inte om det, sa Frisco Kid. Han försöker bara se efter hur nära han kan komma oss utan att törna emot. Renen gled upp i luften och pekade med näsan mot skyn. Sen dök den ner, så att fördäcket forsade av skum och flög förbi dem i yrande fart med storsegelbommen knappt en fot från blixtens rigg. Nelson, som stod vid ratten, han viftade åt dem då han sköt förbi och skrattade muntert mitt i ansiktet på franske pit som var ursinnig över den farliga leken. Då den präktiga båten kom i lä föll den av och rullade ännu en gång så att den bruna botten syntes ända till centerbordet och de trodde att den skulle välta. Men sen rätade den upp sig och rusade iväg som en galning. Den sköt förbi dem på styrbordssida. De såg klyvaren flyga ner i en fart och ett ankare gå överbord. I det den gick upp i vinden och då den föll av och backade med slående storsegel såg de ännu ett ankare gå över bord, Långt ifrån det första. Och sen så firade storseglet ner, bärjades och beslogs medan kutten höll stilla av sina dubbla ankare. Ah, ah, aldrig funnit sådan man! Fransmannens ögon lyste av undran över denna duktiga sjömansbragd. Och även Frisco Kids ögon var fuktiga. Alldeles som en lustkutter, sa han, då han gick tillbaka in i kajutan. Alldeles som en lustkutter. Fast ändå bättre. Vid nattens inbrott började vinden återfriska i och klockan elva så hade den nått det stadium som Frisco Kid kallat för svårt. Det blev inte mycket sömn ombord på blixten. Endast Frisco Kid kunde sova lite. Franske Gepiet gick upp på däck och ner igen var 50 minut. Två gånger när han var uppe så släppte han ut mer kätting och kabel. Joe låg under sina filtar och lyssnade och försökte förgäves att somna. Han var inte rädd. Men han var inte heller van att sova under ett sådant oväsen och en så våldsam rullning. Han hade aldrig någonsin kunnat tänka sig att en båt skulle kunna göra sådana vilda luftsprång som blixten och ändå inte sjunka. Ofta lade den sig över på sidan så att han alldeles säkert trodde att den skulle sig. Vid andra tillfällen så slungades den upp i luften och föll ner på vågorna igen med ett brak som om botten hade krossats i bitar. Eller också så ryckte den så plötsligt och så våldsamt i sina förtöjningar att den vacklade av stöten och varje planka kved och stönade. Frisco Kid vaknade en gång, smålog och sa Det här, det är vad man kallar att stå på sig. Men vänta bara tills det blir dag. Då ska du få se på fart. Jag vågar påstå att några av kuttrarna, de kommer köra upp på land. Sen vände han sig om på andra sidan och somnade igen. Joe, han avundades honom. Vid tretiden på morgonen hörde han franske Pete krabbla sig förut och hålla på med någonting där. Joe tittade nyfiket dit bort och vid den vilt svängande lyktans skumma sken såg han honom ta fram två reservlinor. Han tog dem med sig upp på däck. Och Joe fattade att han fäste dem vid trossarna för att göra dem ännu längre. Ungefär klockan halv fem gjorde Franske Pit upp eld. Och klockan fem så ropade han på pojkarna att de skulle komma och dricka kaffe. När de hade gjort det så kröp de ner i sittrummet för att se på det fruktansvärda skådespelet. Dagningen inbröt dystert och grå över ett vilt upprört hav. De kunde endast otydligt urskilja stranden borta på Sparrisön men de hörde tydligt bränningarnas dån. Och då det blev ljusare så kom de underfund med att de drivit en dryg halv mil under natten. Även de andra kuttrarna hade drivit. Renen låg nästan mitt för dem. La Caprice låg några hundra meter ifrån dem. Och i dansande mellan dem och stranden, kämpade ytterligare fem ostronbåtar med vågorna. Två fattas, förkunnade Frisco Kidd som satte kikaren för ögonen och såg inåt stranden. Åh! Där är den! utbrast han. Sedan han granskat den noga till han. Det är Go Ask Her! Den kommer att slås i tusen bitar om ett ögonblick. Ja, jag hoppas att besättningen har kommit i land. Franske Pete tittade i kikaren och sedan Joe. Han kunde tydligt se den olyckliga kutten slungas upp och ner i bränningarna. Och på stranden såg han kararna som utgjorde dess besättning. Var är gasten? frågade Franske Frisk Frisco Kid tittade förgäves efter den långa stranden. Men då han riktade kikaren utåt havet upptäckte han den snart. Gungande utom all fara i det tilltagande dagsljuset. En dryg halv mil i Lovart. Jag slår vad att hon inte har drivit hundra fot på hela natten, sa Hon, hon måste ha träffat på bra ankargrund. Di. Bara en mycket liten plätt di-botten. Just där. Hade hon råkat förbi, hade hon alldeles säkert varit dömd. Hennes ankare, mycket lätt, duger bara för dig. Jag säger till pojkar, skaffa tunga ankare. Men de skrattar. En gång bliva ledsna, alldeles säkert. En av kuttrarna i lä satte till lite segel och började den fruktansvärda kampen för att rädda sig ur förstörelsen och dödens käftar. De tog en stund hur den rullade och dök, alldeles förskräckligt nästan utan att komma ur fläcken. Franske Pete gjorde slut på deras tittande. Kom an! ropade han. Två rev i storseglet! Vi ger oss av fort! Medan de var upptagna av detta väckte ett rop deras uppmärksamhet. De tittade upp och fick se gasten rakt ovanför dem och drivande mot dem med en ursinnig fart. Franske Piet rusade förut som en katt, drog sin kniv och skar med ett enda hugg av kabeln som höll dem fast vid reservankaret. Härigenom flyttades blixtens hela tyngd över på kättingankaret. Följaktligen svängde båten åt babord och det i sista stunden. För i nästa ögonblick sköt gasten med akten före över den punkt blixten nyss lämnat. Nej men se, hon har ju fyra ankar ute! ropade Joe. Då han fick se fyra spända trossar som gick ner i vattnet nästan horisontalt från bogen. Två av dem är draggar, skrattade Frisco Kid. Ja, och där går spisen. Medan han sa detta kom två unga karlar upp på däck och vräkte den med en tross omsurrade spisen överbord. Psst! Titta på Nelson! utropade Frisco Kid. Han har tagit in ett rev. Då kan man ge sig på att det blåser styvt. Renen kom skummande mot dem, trotsande stormen som något slags majestätiskt sjövidunder. Röden Nelson vinkade åt dem då han passerade dem över Och en kvart därefter, då den fått upp det enda ankare de nu hade kvar, sköt han förbi dem i Lovart på den andra bogen. Franske Pit Piet såg beundrande efter kuttern, men sa i olycksbådande ton. En dag, pang, han går till botten, säger jag. Alldeles säkert. Ett ögonblick därefter var blixtens revade klyvare tillsatt. Och båten knogade och kämpade sig fram med en yttersta ansträngning. Det gick långsamt och var mödosamt och farligt att klara kusten i lä. Och Joe förvånade sig många gånger över att en så liten båt kunde en enda minut stå emot detta elementens raseri. Men så småningom arbetade den sig ut från kusten och de svåra dyningarna där ute på vikens djupare vatten, där de släckte lite på storskotet. Och så sökte den skydd bakom alla Alamaida Moles klippvägg några mil därifrån. Här fann de renen, lugnt förankrad. och Hit kämpade under de närmaste timmarna den övriga flottiljen sig också fram. Med undantag av gasten, som tydligen hade ränt upp på land för att hålla Go Ask Her sällskap. Fram på eftermiddagen så hade stormen lagt sig förvånande plötsligt. Och vädret, det hade blivit nästan sommarlikt. Det ser inte lovande ut, sa Frisco Kid om kvällen. Sedan Franskupit över övre jullen för att hälsa på Nelson. Vad är det inte som ser lovande ut? frågade Joe. Äh, vädret. Det mojnade av för hastigt. Det fick inte rasa ut ordentligt. Och det slutar aldrig förrän det har fått rasa ut. Det kan blåsa upp och bli svårt i vilket ögonblick som helst, så vitt jag förstår. Var ska vi styra kurs härifrån? frågade Joe. Ska vi tillbaka till ostronbankarna? och Kid skakade på huvudet. Jag har ingen aning vad pi kommer ta sig till. Han har blivit lurad på järnet och lurad på ostronen. Och han är så arg att han kan ta sig för vilka galenskaper som helst. Det skulle inte förvåna mig om han gav sig av med Nelson till Redwood City. Där det där märkliga finns, som jag pratade om. Det är någonstans där borta. Jag vill inte ha något med den saken att göra, förklarade Joe bestämt. Naturligtvis inte, svarade Frisco Kid. Och som Nelson och hans två karar och franske pit, du är fyra stycken, tror jag inte heller att du behövs. 16. Frisco Kids syskrin. Sedan samtalet dött bort låg de båda pojkarna i en timme kvar på kajuttaket. Utan att säga ett ord gick Frisco Kid sedan ner och tände ett ljus. Joe hörde honom stöka omkring. Och en stund därefter hörde han sitt eget namn ropas med dämpad röst. Då han kom ner i kajutan så fick han se Frisco Kid sitta på kanten av sin koj med ett sjömansskrin i knät. Och i handen höll han ett ordentligt hopvikt blad ur en tidskrift. Ser hon ut så här? frågade han och vecklade ut det så att Joe skulle få se. Det var en halvsides illustration föreställande två flickor och en gosse sittande tillsammans i en gammaldags rymlig vindskammare och inbegripna i någon slags överläggning. Flickan som talade såg rätt ut mot åskådaren medan de bägge andra vände ryggen till. Vem då? frågade Joe och såg förvånad på Frisco Kid. Ehm, din, din syster? Bessie? Orden tycktes komma över hans läppar med svårighet och han talade nästan med blyg vördnad som om det gällde något outsägligt heligt. Joe kände sig ett ögonblick helt förbryllad. Han kunde inte finna något samband mellan de där bägge flickorna. Och förresten, så vore alla flickor alldeles för enfaldiga varelser för att man skulle slösa bort någon tid på dem. Han rådnade verkligen, tänkte han, då han såg den matta glöden på en andres kinder. Han kände en oemotståndlig skrattlust, men försökte bekämpa den. Nej, nej, skratta inte! utropade Frisco Kid, i det han ryckte pappret till sig och lade ner det i syskrinet igen med darrande händer. Sedan fortsatte han långsammare. Jag tänkte, ja, alltså jag tänkte nästan att du skulle förstå mig och han släppar det. och hans ögon glänste av en ovanlig fuktighet då han hastigt vände sig bort. I nästa ögonblick satt Joe bredvid honom på britsen och la sin arm omkring hans liv. Driven av en instinktlik impuls hade han gjort detta innan han tänkt sig för. För en vecka sedan skulle han aldrig ha kunnat tänka sig en så löjlig situation. Med armen omkring en pojkes liv. Men nu föreföll honom som det naturligaste i världen. Han förstod inte varför. Men han visste att detta var av den största betydelsen för hans kamrat. Gå på och berätta, sa han. Jag ska nog förstå. Nej, det kommer du inte. Det kan du inte. Jo, det kan jag. Berätta nu. Frisco Kid andades tungt och skakade på huvudet. Jag tror inte att jag skulle kunna det i alla fall. Det är bara saker och ting som jag känner. Och jag vet inte hur jag ska uttrycka dem i ord. Joe klappade honom lugnande på axeln och han fortsatte. Jo, det är på det här sättet. Ser du, jag känner inte till landbacken så mycket. Eller människorna. Och jag har aldrig haft bröder eller systrar. Eller ens kamrater. Jag har aldrig förstått det själv, men jag var så ensam. Jag saknar dem i någon vrå här inne. Han la handen på sitt bröst. Har du någonsin känt dig riktigt hungrig? Det var just på det sättet jag brukade känna det. Bara som en annan sorts hunger. Och jag visste inte vad det var. Men en dag, ja, för rätt länge sedan, fick jag tag i en tidskrift och fick se en tavla. Den där tavlan med de båda flickorna och gossen, som pratade med varandra. Jag tyckte att det skulle vara skönt att ha det som dem. Och jag började undra vad de sa och gjorde. Men så stod det alldeles plötsligt klart för mig. Och jag förstod. Att felet med mig, det var att jag var så ensam. Men mer än något annat började jag undra på flickan. Som ser på en rätt ut från tavlan. Jag tänkte på henne nästan hela tiden. Och så småningom så blev hon levande för mig. Ser du, det var ju bara inbildning. Och det visste jag liksom hela tiden. Fast ibland visste jag inte det. Så ofta jag tänkte på kararna och arbetet och det mödosamma livet visste jag att det var inbildning. Men när jag tänkte på henne, då, då var det inte längre inbildning. Jag vet inte, alltså jag kan inte förklara det. Joe kom ihåg alla sina egna äventyr till lands och sjöss som han upplevt i inbildningen. Och han nickade. Så mycket fattade han i alla fall. Naturligtvis var det ju bara dumheter. Men att ha en sån där flicka till kamrat eller vän. Det förföll mig mera likt himlen än något annat jag känner till. Som sagt, det var länge sedan. Och jag var bara en liten grabb. Det var då Röde Nelson gav mig mitt namn. Och jag har aldrig hetat något annat än Frisco-grabben sedan dess. Men hon, flickan på tavlan. Jag tog alltid fram henne att titta på. Och när jag misskött mig, så var jag för blyg för att se på henne. Men efter ett tag, då jag blev äldre, då började jag se på henne på ett annat sätt. Jag tänkte, antag Kid, att du en dag skulle träffa en sån flicka. Vad skulle hon tänka om dig? Skulle hon tycka om dig? Skulle hon kunna vara din vän det allra minsta? Och då förutsatte jag mig att bli bättre. Att försöka göra något med mig så att hon eller någon av hennes gelikar inte skulle behöva skämmas för att vara bekant med mig. Det var liksom, det ju därför jag började lära mig läsa. Och det var därför jag rymde. Niki Perata, en grekisk pojke, han lärde mig bokstäverna. Och det var först när jag lärt mig läsa som jag kom underfund med att det var någonting verkligen orätt i det här livet. Jag hade varit van vid det så långt jag kunde minnas. Och nästan alla jag kände, de, de försörjde sig på det här sättet. Men då jag kom underfund med det, då rymde jag. Det där ska jag berätta för dig en annan gång. Och hur jag kom tillbaka hit igen. Alltså Naturligtvis tyckte jag att hon var en verklig flicka när jag var liten. Och även nu så förefaller hon mig ibland som en sån. Så mycket som jag har tänkt på henne. Men med det jag nu talar med dig blir allt klart och hon står för mig som sinnebilden av ett bättre, renare liv än detta. Ett som jag skulle vilja leva. Och om jag kunde leva det Ja, då skulle jag lära känna sådana flickor och deras anhöriga. Alltså typ sådana som dig, menar jag. Och därför tänkte jag på din syster och dig och därför... Ja, jag vet inte. Det var väl bara en undran. Men jag förmodar att du känner en hel hop sådana flickor. Joe nickade. Berätta mig då om dem. Någonting. Vad som helst, tillade han. Då han lade märke till det tveksamma uttrycket i den andres ögon. Ja, det är lätt, började Joe käckt. Till en viss del förstod han gossens hunger och det förefall ganska lätt att åtminstone till en del stilla den. Han började förklara och sa ungefär, äh, men det är som, ja, det är som, äh, flickor brukar, alltså, brukar, de är som flickor, brukar vara, precis så. Han avbröt sig själv med en bedrövlig känsla av att ha misslyckats. Frisco Kid väntade tåligt med ett uttryck av spänd förväntan i sitt ansikte. Joe ansträngde sig tappert för att uppbjuda alla sina krafter i rask följd framträdde för hans inre syn de flickor han varit kamrat med i skolan. Systrarna till de pojkar han kände och hans systers väninnor. Magra flickor och knubbiga flickor. Långa flickor och korta flickor. Blåögda och brunögda. Lockiga, svarthåriga, guldhåriga. Med ett ord, en rad av alla möjliga slags flickor. Han har aldrig varit någon flickpojke. Och hur kunde någon begära att han skulle veta något om dem. Alla flickor är precis likadana, sa han till sist i förtvivlan. De är precis som de du känner, Kid. Det är säkert. Men jag känner inga. Jo visslade. Har du aldrig gjort det heller? Jo, en. Carlotta Gisbardi. Men hon kunde inte tala engelska. Och jag kunde inte tala hennes rotvälska. Ja, och så dog hon. Nåja. Fast jag aldrig har känt några, tycks jag känna till lika mycket om dem som du. Och jag antar att jag känner bättre till alla slags äventyr i hela världen än du, eller hur? Svarade Joe. Båda pojkarna började skratta, men ett ögonblick därefter sjönk Joe i djupa tankar. Det hade helt hastigt gått upp för honom att han inte varit så tacksam han borde för det goda i livet han ägde. Redan förut hade hemmet och föräldrarna fått en större betydelse för honom. Men nu fann han också att han satte högre personligt värde på sin syster och sina kamrater och vänner. Han hade aldrig uppskattat dem riktigt, tänkte han. Men hädanefter, då skulle det bli annorlunda. Franske ropade på dem och gjorde slut på samtalet. För nu måste de springa upp på däck. 17. Frisco Kid berättar sin historia. Hissa storseglet och upp med ankaret! Ropade fransmannen och sedan sacka mot renen. Inga lanternor. Se så, gör loss beslagsejsningarna. Fort, kommenderade Friskokid. Bemanna pikfallet, den där ändan och gör loss den från nagen. Börja inte hissa före mig. Så där ja, gör fast. Vi ska sträcka det sen. Spring akterut och skota till lite. Och upp med rodret. Då storseglet plötsligt började driva fram kutten ryckte blixten i ankaret som en otålig häst. Tills det dyiga järnet flög upp från botten och båten blev fri. Fira på skotet! Kom förut och hjälp till med kättningen! Hjälp mig med klyvan! Frisco Kid, gossen, som svärmade för flickor i illustrerade tidningar, hade försvunnit. Och Frisco Kid, sjömannen, stod stark och befallande på däck. Han sprang akter ut och lät båten gå över stad, medan Joe lät klyvaren flyga upp i luften och sedan hastigt gick bort till kamraten. I detsamma så gled renen förbi dem i lä i halvmörkret, som en jättestor läderlapp. Och det, pojkar, det håller på den hela natt, hörde de franska pit utropa. Och sedan sa Röde Nelsons basröst. Var lugn du, Fransos. Jag har lärt Kid segla och jag har aldrig behövt skämmas för honom. Renen var den snabbaste båten. Men genom att dämpa seglen ställde de så till att pojkarna inte förlorade de ur sikte. Brisen kom stadigt in från väster och tyckte snart vilja ta till. Stjärnorna doldes av drivande moln som antydde större vindstyrka i de övre luftlagren. Frisco Kid såg forskande upp till himlen. Vi får en bra och styv bris före morgonen, sa han. Alldeles som jag sa. Några timmar senare styrde båda kuttrarna in mot San mateo kusten och fällde ankar en kabelläng från land. En liten hamnarm sköt ut i havet. Dess yttersta ända var öde och tom, men ett stycke bort urskilde de en liten jakt som låg förtöjd vid en boj. Enligt deras vana gjorde de allting redo för hastigt uppbrott. Ankarna kunde lättas och seglen hissas på ett ögonblick. Båda gyllarna kom ljudlöst roende från renen. Röde Nelson hade avstått den ena av sina båda karar till franske pit så att var deras gyllen hade dubbel bemanning. Det var just inte något trevligt sällskap, tyckte Joe. För deras ansikten uttryckte ett bistert allvar som nästan kom honom att rysa. Kaptenen på Blixten spände på sitt revolverbälte och la ett gevär och en bastant dubbeltalja i båten. Sedan bjöd han på vin överlag. Och där de stod stilla i den lilla mörka kajutan drack de en skål för expeditionens framgång. Röde Nelson, han var också beväpnad och hans karar hade den vanliga slidkniven vid sidan. De rörde sig mycket långsamt och aktade sig från att göra något buller då de steg i båtarna. Franske dröjde till sist för att förmana pojkarna att hålla sig stilla ombord och inte försöka se på några dumheter. Nu hade tillfället varit lägligt för dig, Joe, om de inte hade tagit jullen, viskade Frisco Kid, då båtarna hade försvunnit i skymningen i något land. Nå, en blixt ändå? lydde det oväntade svaret. Vi kunde ju sätta till seglen och ge oss av i ett nafs. Frisco Kid, han tvekade. Känslan av kamratskap var stark hos honom och att överge en kamrat i nödens stund föreföll honom som motbjudande. Jag tycker inte att det skulle vara riktigt honett att lämna dem i sticket i landson. Naturligtvis, tillade han hastigt, så vet ju jag att allt sammans är orätt. Men du kommer väl ihåg den där första kvällen då du kom springande ut i vattnet för att komma upp i gyllen och de där kararna på stranden stod och sköt efter dig. Vi lämnar ju inte dig i sticket, eller hur? Joe medgav detta motvilligt. Och sedan flög en ny tanke genom hans hjärna. Men de är ju sjörövare, tjuvar, brottslingar. De bryter mot lagen. Och du och jag vill inte vara lagbrytare. Förresten kommer de inte bli lämnade i sticket. De har ju renen. Det är ingenting som hindrar dem att ge sig av på den. Och de kan inte hinna upp oss i mörkret. Okej, okay, men låt gå då. Även om Frisco Kid gått med på det tyckte han inte riktigt om det. För det hade en stark bismak av svek. De smög sig förut och började hissa storseglet. Ankaret kunde de låta gå ifrån sig, om så fordrades, och spara den tid som gick åt till att hissa upp det. Men vid första ljudet från fallen mot blocken hördes ett varnande, ”pst”, till någon från mörkret. Och ett ljudligt framviskat, ”låt bli det där!”. Då de tittade åt det håll varifrån dessa ljud kommit, urskilde det ett vitt ansikte som tittade på dem, över relingen till den andra kutten. ”Jaså, det är bara pojken på renen”, sa och Kid. ”Kom bara!” De blev återavbrutna vid det första rasslet i blocken. ”Hör nu grabbar! Det är bäst att ni låter fallen vara, och det genast, säga- Annars kommer jag ge er, ja! Då denna hotelse dramatiskt förstärktes av knäppet från en pistolhane som spändes, lydde Frisco Kid och gick knotande tillbaka till sittrummet. Åh, oh, det blir nog många andra tillfällen, viskade han tröstande till Joe. Franske Pit var slipad, eller hur? Han trodde att du skulle försöka rymma och ställde därför ut en vakt. Från land hördes ingenting som angav hur det gick för sjörövarna. Inte en hund skällde, inte ett ljus glimmade. Men det kändes i luften. Att man snart skulle komma att slå larm. Nattstämningen hade fått ökad spänning. Som om man skulle kunna vänta sig vilka hemska händelser som helst. Det kände pojkarna tydligt när de kröp ihop i sitt rummet och väntade. Du skulle ju berätta för mig om din rymning, sa jag slutligen. Och varför du kom tillbaka igen. och Kid började genast sin historia och talade med dämpad röst i den andres öra. Ser du, när jag hade bestämt mig för att sluta med det här livet. Fanns det inte en själ som ville ge mig en handräkning? Men jag visste att det enda jag kunde göra var att ge mig land och skaffa mig något slags arbete så att jag kunde få läsa. Och så inbillade jag mig att det skulle gå lättare på landet än i staden. Och så smet jag från Röde Nelson. Jag var ju på Renen på den tiden. En natt vid Alamedas ostronbankar smög jag mig i land och gjorde så att jag kom bort från sjön så fort jag kunde. Nelson, han fick inte tag i mig. Men det fanns bara portugisiska farmare där i trakten. Och ingen av dem hade något arbete åt mig. Förresten så var det en olämplig årstid. Det var på vintern. Det visar ju bara hur mycket jag kände till förhållandena i land. Jag hade i alla fall sparat ihop ett par dollars. Och jag fortsatte att vandra allt längre och längre inåt land. Jag sökte arbete och köpte bröd och ost och sånt där hos lanthandlarna. Du må tro att det var kallt att sova utom nätterna utan filt och jag var alltid glad när morgonen kom. Men det värsta av allt var det sätt varpå alla tittade på mig. De var alla misstänksamma och gjorde ingen hemlighet av det. Ibland tussade de sina hundar på mig och befallde mig att ge mig av. Det verkade inte finnas någon plats för mig på land och sen tog mina pengar slut. Och just då jag var alldeles uthungrad så blev jag fast. Fast? Varför det? För ingenting. Förmodligen för att jag levde. Jag kröp in i en höstack för att sova natt, eftersom det var varmare där. Och då kom en lantpolis och arresterade mig för löst driveri. Först trodde de att jag var en förrymd familjepojke och telegraferade mitt signalement åt alla håll. Jag sa åt dem att jag inte hade några släktingar, men de ville inte tro på mig på länge. Och sen, när ingen gjort anspråk på mig, skickade domaren mig till ett räddningshem för gossar i San Francisco. Han tystnade och såg skarpt mot kusten. Kararna, de var fortfarande uppslukade av mörkret och tystnaden. Ingenting rörde sig förutom vinden som började blåsa upp. Jag trodde jag skulle dö i det där räddningshemmet. Det var precis som att vara i fängelse. Vi var instängda och bevakade som fångar. Om jag bara kunde ha tyckt om de andra pojkarna hade det väl kunnat gå an. Men de var till största delen gatpojkar av det värsta slaget. Lögnaktiga, lömska och fega utan en gnista manlighet eller någon föreställning om heder och rättskaffenshet. Det var bara en sak som jag tyckte om och det var böckerna. Och jag läste en väldig massa, det må du tro. Men det kunde inte vara ersättning för allt annat. Jag saknade friheten, solskenet och saltvattnet. Och vad hade jag gjort för att bli inspärrad i ett fängelse tillsammans med sådant slöder? Istället för att göra något ont hade jag försökt handla rätt och bättra mig. Och det var ju den lön jag fick för det. Jag var inte tillräckligt gammal, ser du, för att kunna förstå det där. Ibland tyckte jag mig se solskenet dansa på vattnet och lysa vitt på seglen och renen komma och gå efter behag. Och jag blev så förtvivlad att jag knappt visste vad jag gjorde. Och sen kom pojkarna med sina nedrigheter. Och jag gav mig till att klå upp hela klabbet. Då spärrade vakterna in mig och straffade mig. Ja, jag kunde inte stå ut längre. Jag passade på ett lägligt tillfälle och så rymde jag. Det tycktes inte finnas någon plats för mig på land Därför sökte jag upp fransk pit och gav mig till sjöss igen. Ja, det är hela historien. Men jag kommer göra ett nytt försök. När jag blir lite äldre. Tillräckligt gammal för att kunna reda mig utan hjälp. Du ska följa mig i land, sa Joe i bestämd ton och lade sin hand på hans axel. Det är just vad du ska göra. Vad angår... Pang! Ett revolverskott hördes från stranden. Pang! Pang! Ännu fler gevär höjde skarpt och snabbt sin stämma. En karröst skar vilt genom luften och dog bort. Någon började ropa på hjälp. Båda pojkarna hade genast rusat upp och hissat storseglet och gjort allting redo till flykt. Pojken på renen gjorde likadant. En kar på jakten vaknade och stack ut sitt förskräckta ansikte genom skyligheten, men drog det hastigt tillbaka igen vid åsynen av de båda främmande kuttrarna. Väntans spänning var över. Nu var det dags att handla. 18. Nytt ansvar för Joe. Frisco Kid och Joe halade upp ankarsättningen och gjorde sedan en paus. Allt var i ordning för att sätta till klyvaren och ge sig av. De tittade skarpt inåt land. Oväsendet hade upphört. Men här och där så började ljus tändas. Gnisslet av tackel och tåg trängde till deras öron. Och de hörde röda nelson ropa, ”Fira!” och ”Loss!” Franske Pete glömde att olja dem, anmärkte Frisco Kid med tanke på taljorna. De gör sig ingen broska, eller va? ropade pojken på renen över till dem, där han satt på kajuttaket och torkade svetten ur ansiktet efter ansträngningen att hissa storseglet alldeles ensam. De reder sig nog, svarade Frisco Kid. Är allt i ordning? Ja, här är allt klart. Hör ni? ropade mannen på jakten genom skilheten, till han vågade inte titta ut. Det är bäst att ni ger er iväg. Och det är bäst att ni håller er under däck och tiger, blev svaret. Vi sköter oss själva. Gör så ni med. Om jag bara vore härifrån, då skulle jag ge er, ja, hotade han. Tur för er att ni inte är det, svarade pojken på renen. Här kommer de, frisk och Kid plötsligt till Joe om båda gyllarna sköt fram ur mörkret och lade sig långsides. Det pågick någon slags träta. Det hördes på Franske röst. Nej, nej, ropade han. För dem ombord på Blixt. Ren för fort och fara bort. Och så fort att jag aldrig mera ser det. Upp med dig på Blixt. Vad säger du? Ja, ske då, svarade Röde Nelson. Vi får väl dela det sedan. Men raska på bara. Ut med er pojkar och hyva på. Min arm är bruten. Kararna gjorde sig redo. Ändar kastades ombord och alle man, med undantag av Joe, grep sig an. Rop av människor, plaskandet av åror och gnisslet av tackel och tåg, antydde att folket i land förberedde sig att förfölja. Sådär ja, kommenderade Röde Nelson. Alla på en gång. Tappa't inte, annars krossar ni jullen. Nu går det. Och hugg i. Om igen. Om igen. Tid där, någon av er, och lägg manken till! Är hur arbetet endast var utfört till hälften, vore de utmattade av ansträngningen och ropade ivrigt på de andra. Joe tittade över relingen för att se efter vad det var för ett tungt föremål och varsnade de obestämda konturerna av ett litet kassaskåp. Nu, alla på en gång! började Röda Nelson om igen. Låt det inte stanna, hala på! En gång till! En gång till! Kom igen, över relingen med det! Flämtande med spända muskler och arbetande bröst fick de det tunga föremålet över sidan och upp på relingen och lät det hasa ner i sittrummet. Kajutdörrarna slogs upp och det sköts in, tum för tum, tills det låg på kajutgolvet ordentligt inpassat mot änden av centerbordslådan. Röde Nelson hade följt med ombord för att övervaka det hela. Hans vänstra arm hängde hjälplös vid sidan och från fingertopparna droppade blodet med enformig regelmässighet. Styr kurs på Golden Gate, sa han till franske pit, i det han vände sig om för att gå. Jag ska försöka hålla ihop med er, men om vi blir åtskilda i mörkret träffas vi på morgonen utanför Faralonerna. Han sprang ner i jullen efter kararna och ropade muntert, vinkande med sin oskadade arm. Och sen börja väg till Mexiko, och gossar! Till Mexiko och sommarvädret! Just som blixten med lätta ankare föll av för klyvaren och for iväg dök ett mörkt segel upp akterut och snuddade nästan vid ullen som släpade efter. Det främmande fartygets sittrum var fullt med karar som skrek ursinnigt vid åsynen av sjörövarna. Jo hade nästan lust att springa förut och skära av fallen så att blixten skulle bli fast. Som han sagt till franske pit dagen förut hade han inte gjort något som han behövde skämmas för och var inte rädd att bli ställd inför rätta. Han ville ta honom med sig i land, men då ville han inte att han skulle komma i fängelse. Så att även han började bli livligt intresserad av att Blixten skulle komma undan. Den förföljande kuttern gick hastigt upp i Lovart för att mota dem och törnade i mörkret på jakten som låg förankrad. Mannen ombord på den trodde att hans sista stund var kommen, rusade upp på däck, uppgav ett vilt tjut och kastade sig över överbord. I förvirringen vid sammanstötningen och medan man försökte rädda honom gled Franske Pit och pojkarna bort i mörkret. Renen hade redan försvunnit. Och då Joe och Frisco Kid hade fått alla grejer i ordning var de ute på öppet vatten. Vinden friskade i allt mer och mer och blixten sköt stark fart. Innan en timme gått hade de ljusen vid Hunters Point om styrbord. Frisco Kid gick ner för att koka kaffe, men Joe stannade på däck och iakttog hur ljusen i San Franciscos södra stadsdelar lyste allt klarare. Han funderade över deras destinationsort, Mexiko. De skulle ut i havs, i en så bräcklig farkost. Omöjligt. Åtminstone föreföll honom så. För han hade alltid tänkt sig att oceanfärder måste för sig gå på ångare eller fullriggade skepp. Han började nästan ångra att han inte hade skurit av fallen och längtade efter att få göra Franske Pit tusen frågor. Men just som han hade den första av dem på tungan befallde denne honom att gå ner och dricka kaffe och sedan gå till kojs. Han följde snart av Frisco Kid medan Franske Pit stannade ensam kvar för att styra ut för havsbukten och sedan ut i sjöss. Två gånger hörde han vattnet forsa om en förbigående fartygsför och en gång såg han ett segel i lä som gick för motsatta halsar och lovade skarpt. Men mörkret var en god hjälp. Och han såg ej mera till fartyget. Strax efter dagningen kallades de båda gossarna upp på däck, sömniga som de var. Dagen hade inbrutit, kall och grå. Och vinden hade övergått i halvstorm. Jo, varse blev med förvåning de vita fälten vid karantänstationen på Angel Island. San Francisco låg som en rökrand vid den högra horisonten, medan natten som ändå låg kvar vid världens västra rand, långsamt försvann för deras blickar. Franske Pitt höll just på att fullborda ett långt slag in i rakonsundet, och tog samtidigt noga en jakt som dansade på vågorna en halv mil akterut. De inbillar sig kunna ta fatt Blixt, ha ha! Han gick över stad och styrde kurs rakt på Golden Gate. Den förföljande jakten höll samma kurs. Joe såg på den några ögonblick den gick tydligen parallellt med dem och hade mycket starkare fart. Men på det här sättet kommer de hinna upp oss i en handvändning, utbrast han. Franske Gpiet skrattade. Tror det du! Det är större fart, men vi tar vind från dem. Vänta ska du se! Alltså, de seglar fortare, förklarar Frisco Kid. Men vi går dikt bidevind. Till sist så vinner vi ändå på dem. Även om de skulle våga gå över grundet, som jag inte tror att de kommer göra, Förut kunde man se de stora oceanvågorna slungas upp mot himlen och brista sönder i dånande skum. Mitt upp i detta syntes en kustångare som raglade likt en drucken sökte sig in mot hamnen. En visande sin våta köl, en med sitt diverse bråte belamrade däck överspolat långt över hjulhusen. Det var storartat, denna strid mellan människorna och elementen. Om jag okänt någon rädsla, var den nu borta och hans näsborrar vidgades och hans ögon blickstrade inför den annalkande kampen. Franske Gepiet till om sin oljerock och sydväst. Och även Joe fick låna en dylik reservkostym. Sedan skickades han och Frisco Kid ner för att söra fast kassaskåpet. Medan de sysslade med det såg Joe på firmanamnet som stod på framsidan med gyllene bokstäver och läste. Bronson och Tate? Men... Det var ju hans far och hans kompanjon. Det var deras skåp. Deras pengar.” Frisco Kid, som höll på att spika fast den sista klossen på kajutans golv, såg upp och följde hans förhäxade blick. ”Det var fräckt, eller hur?” viskade han. ”Din far?” Joe nickade. Nu förstod han allt sammans. De hade löpt in i San Andreas, där hans far bearbetade de stora stenbrotten. Och skåpet innehöll sannolikt lönerna för de tusen arbetare eller mera som han hade i sin tjänst. Säg ingenting, svarade han. Frisco Kid nickade illparigt. Franske kan i alla fall inte läsa, mumlade han. Och vi kan anta att Röde Nelson inte vet vad du heter. Men det är i alla fall väldigt fräckt. De ska bryta upp det och dela rovet så snart det låter sig göra. Så jag förstår inte hur du ska kunna hindra den saken. Ja, vänta så får vi se. Jo hade beslutat att göra sitt bästa för att försvara faderns egendom. I värsta fall skulle den gå förlorad. Och det skulle alldeles säkert ha inträffat om inte han varit där. Nu, då han var där, hade han åtminstone en möjlighet att rädda den genom strid eller kunna få igen den på något annat sätt. Hans ansvar blev allt större och större. Enast för några dagar sedan hade han bara haft sig själv att tänka på. Sedan hade han på något underligt sätt fått en känsla av ansvar för Frisco Kids framtida väl. På ett ännu underligare sätt hade han blivit medveten om att han ägde skyldigheter mot sin egen ställning i livet. Mot sin syster, sina kamrater och vänner. Och nu, genom en högst oväntad kedja av omständigheter blev det hans oavvisliga plikt att göra något för sin far. Det var ett krav på hans innersta krafter. Om än framtiden var oviss, tvivlade han inte på sig själv. Och själva denna stämning, detta självförtroende gav honom, liksom genom ädel trolldom, ökad beslutsamhet. Han hade ett dunkelt medvetande om detta. Och han fick en aning om den sanning att förtroende föder förtroende och att kraft skapar kraft. 19. Pojkarna gör upp en plan till flykt. Nu hon tagar grundet! ropade Franske Pit. Båda pojkarna rusade in i sittrummet. De var vid randen av grundet och dess bränningar. En väldig 40 fots våg reste sitt skumkrönta huvud långt över dem, stal ifrån dem vinden för ögonblicket och hotade att krossa den lilla farkosten som ett äggskal. Joe höll andan. Det var det avgörande ögonblicket. Franskepit lovade rätt in i vågen. Och blixten gled uppför branten, balanserade ett ögonblick på det svindlande krönet och sjönk ner i den gapande vågdalen på andra sidan. De föll av för att fylla storseglet, lovade sedan in mellan de långa vågorna och arbetade sig fram över den farliga passagen. En gång träffades de av skummande stört sjö och var nära att bli söndersmulade. Men så hoppade och dansade kutten åter framåt lätt och muntert som en kork. Joe tyckte att han blivit lyft ut ur sig själv. Ut ur världen. Ah, detta var liv! Detta var handling! Det här kunde inte vara den gamla vardagliga världen han hittills hade levat i. Sjömännen, som stod i grupper, på ångarens våta däck viftade med sina sydväster. Och på bryggan gav även kaptenen uttryck åt sin beundran för den modiga lilla kutten. – Ah, där ni ser! Där ni ser! Franske Pit pekade över. Jakten hade inte vågat försöket och for nu fram och tillbaka ut med den inre sidan av grundet. Förföljelsen var slut. En lotsbåt som sökte skydd för den kommande stormen flög förbi dem som en skrämd fågel. Och då den passerade ångaren såg det ut som att denna stått stilla. En halvtimme därefter ilade blixten förbi den sista rykande Brottsjön och gungade nu upp och ned på Stilla havets långa dyningar. Vinden hade ökat sin hastighet så att det blev nödvändigt att reva klyvaren och storseglet. Sedan sträckte de fullt ut för styrbordshalsar mot faralonerna som låg på 30 mils avstånd. Då de hade lagat och ätit frukosten handom om upp renen, som lagt bi och låg och drev ut från land åt sydväst. Ratten var fastsurrad och det fanns inte en själ på däck. Franske klagade bittert över en sådan våghalsighet. Det var röda Nelsons enda fel. Han icke tänka sig för. Han var rädd för ingenting. Endera dag han dö, ja mycket fort, jag vet det. Tre gånger gick de förbi renen på Lovarts sida och ropade i korus innan någon kom upp på däck. Sedan hissade man genast segel och de båda nötskalen styrde tillsammans kurs utåt Stilla havets ändlösa vidder. Det var nödvändigt, efter vad Frisco Kid meddelade Joe, att komma ut på Rumsjö innan stormen kastade sig över dem med hela sitt raseri. Annars skulle de drivas in mot Kaliforniakusten i lä. Proviantvatten, sa han, skulle de kunna få genom att segla mot land när det blev vackert väder igen. Han lyckönskade Joe till att han inte var sjösjuk. En omständighet som även inbragta honom lovord från franske och gjorde denne vänligare stämd mot sin uppstudsige unge matros. Jag ska säga dig vad vi ska göra, viskade Frisco Kid medan han lagade till middagen. I kväll ska vi hala ner franske Hala ner fransk ja och binda honom ordentligt. Så snart det blir mörkt. Sen ska vi sätta ut lanternorna och styra mot land och söka hamn var som helst och försöka göra oss av med röden Nelson. Ja, sa Joe fundersamt. Det vore nog bra alltså, om jag kunde göra det ensam. Men att be dig hjälpa mig, det vore ju förräderi mot franske pit. Det är just dit jag vill komma. Jag ska hjälpa dig om du vill lova mig något. Franske pit. Han tog mig ombord då jag rymde från räddningshemmet och svalt och inte hade någon att vända mig till. Och jag kan inte skicka honom i fängelse till lön för det. Det vore inte rätt. Din far skulle nog inte vilja att du bröt ett ord, eller hur? Nej, naturligtvis inte. Jo, visste hur heligt ett hedersord var för hans far. Därför måste du lova mig och din far måste se till att det löftet hålles. Att ingen anklagelse väckes mot franske pit. Mycket rätt. Men hur ska det gå för dig själv? Du kan ju inte gärna tänka dig att följa med honom ut igen på blixten. Åh, oroa dig inte för min skull. Mig är det ingen som saknar. Jag är tillräckligt stark och har tagit tillräckligt reda på mig själv för att ta hyra som matros. Jag ska ge mig av, bort någonstans, till andra sidan av världen och börja om. Börja om från början. Då får vi slå det ur hågen. Det är nog av det. Vad är det vi ska slå ur hågen? Att binda franskapit och ge oss av? Nej, det är jag avgjort! Hör på. Jag vill inte ha något att göra med det. Hellre far jag till Mexiko om inte du lovar mig en sak. Ja, men vad då? Jo, att du låter mig bestämma över dig och litar på mig från det ögonblick vi kommer i land. Du känner inte till förhållandena i land. Det har du själv sagt. Och jag ska göra upp saken med min far. Det vet jag att jag kan. Så att du blir bekant med den rätta sortens folk och kan läsa och få uppfostran och bli något annat än matros eller sjörövare. Är det inte så du helst vill ha det? Frisco Kid sa ingenting. Men det syntes på uttrycket i hans ansikte att det var just så han ville ha det. Och det är inte mer än rätt, fortfor Du har ju stått på min sida. Och genom dig så får vi kanske tillbaka min fars pengar. Han kommer ha dig att tacka för det. Alltså, så där brukar inte jag bära mig åt, sa Frisco Kid. Jag har inga höga tankar om den som gör en tjänst bara för att få betalt för det. Var lugn du. Hur mycket tror du att det skulle kosta min far att betala detektiver och sånt där för att få igen kassaskåpet? Lova mig nu bara. Och när jag har fått allting klart, kan du ta tillbaka ditt löfte om du inte är nöjd? Se så, säg ja nu. Det är ju bara rättvist. De tog varandra i handen på saken och började göra upp sin anfallsplan för natten. Men den tjutande nordvästliga stormen hade någonting helt annat i beredskap för blixten och dess besättning. När de ätit middag måste de ta in dubbla rev i storseglet och klyva Och ändå hade orkanen ännu inte nått sin höjdpunkt. Havet var nu en oavbruten rad av vattenberg. Förfärliga, men ändå storartade att se på från kutterns låga däck. Det var endast då kuttrarna samtidigt slungades upp på vågkammarna som de fick sikte på varandra. Ibland fick sittrummet sin beskärda del av sjöarna, eller också spolade de över kajutan. Joe ställdes vid den lilla pumpen för att hålla ösrummet torrt. Klockan tre passade Frans på och signalerade till renen att han ämnade dreja bi och sätta ut ett drivankare. Detta bestod av en stor flat säck vars mynning hölls öppen av en trekantig träram. Vid denna fastgjordes boxelinorna som på en pappersdrake så att den mest motståndskraftiga sidan var riktad mot vattnet. Kuttern skulle därigenom kunna ligga med bogen mot både vinden och sjön. Det säkraste möjliga läget under en storm. Rödenell som vinkade till tecken att han förstod. Och som en uppmaning att gå på. Franske Pit gick till fören för att själv skjuta drivankaret över bord och överlämnade åt Frisco Kid att sköta rodret och sticka upp i vinden i rätta ögonblicket. Fransmannen balanserade på det hala fördäcket och väntade på ett tillfälle. Men i detsamma lyftes blixten upp på en ovanligt hög våg. Och just som de klarade vågtoppen fick den en väldig klatsch av stormen i samma ögonblick som den sökte komma på rätt köl Alltså kunde den inte göra det ringaste för att minska detta plötsliga tryck mot seglen och tacklingen. Man kände en häftig knyck, åtföljd av ett brak Stålrigen tog med sig taljrepen, masten, klyvaren, storseglet, blocken, stagen, drivankaren. Nästan som genom ett underverk så lyckades kaptenen få tag i en vaterstag och få upp ena handen över bogsprötet. Pojkarna sprang ut för att dra upp honom. röden Nelson, som varsnat olyckan, la upp rodret och ilade till undsättning. 20. Farliga timmar. Frans var oskadad efter fallet över bord med blixtens mast, men drivankaret som hade följt med hade inte sluppit undan så lätt. Gaffen på storseglet hade ränt igenom det och det kunde inte längre göra tjänst. Spillrorna som slog emot båtens sida drog kutten på sned mot sjöarna. Ett läge som inte var så farligt det kunde vara, men inte heller tryggt. Farväl, gamle Blixt! Du aldrig mer att ta bort vind, aldrig mer att törna emot fina herrars lustjakt. Så klagade skepparen där han stod i sittrummet och med tårade ögon blickade ut över förödelsen. Till och med Joe, som hade en sådan motvilja för honom, tyckte synd om franskepit pit i detta ögonblick. En häftigare vindstöt grep tag i en vågs taggiga kam och slungade den över den hjälplösa farkosten. Kan vi inte rädda henne, sa Joe. Frisco Kid skakade på huvudet. Inte kassaskåpet heller? Omöjligt, svarade han. Inte för allt guld i Förenta Staterna skulle vi kunna lägga till långsides en annan båt. Som det är nu får vi minsann knogigt med att rädda oss själva. En ny sjö spolade över dem. Och jullen, som för länge sedan blivit full med vatten, slogs i stycken mot akterstäven. Nu lyftes renen högt över dem på ett berg av vatten. Joe ertappade sig själv med att halvt rygga tillbaka. För det såg ut som, som om den skulle ramla rätt ner på dem. Men i nästa ögonblick sjönk den ner i det gapande svalget. Och de såg den djupt under sig. Det var en egendomlig tavla, som Joe aldrig skulle glömma. Renen vältrade av och an i det snövita skummet. Vågorna spolade över dess relingar och vattnet strömmade över däcket i rykande forsar. Luften var full av yrande skum som gjorde att allt sammans tycktes insvept i en fantastisk dimma. En av kararna höll sig fast vid det farliga akterdäcket och försökte göra loss jullen, som gick i marvatten. Pojken höll sig krampaktigt fast och sträckte sig långt ut över sittrummets räcke för att lämna honom en kniv. Den andra besättningskaren stod vid rodret, som han lade om med brådskande händer för att tvinga kutten att falla. Bredvid honom stod Röde Nelson med sin skadade arm i band, utan sydväst och med sitt röda hår i våta, rufsiga testar fastklibbat vid ansiktet. Hela hans hållning vittnade om okuvligt mod och kraft. Det var som om en demonisk makt tagit herravället över honom. Jag betraktade honom, slagen av skräck. Då han nu förstod mannens oerhörda naturgåvor, gjorde det honom ont att dessa slösats på ett så ovärdigt föremål. En tjuv och en rövare, som i en blixt såg Joe skymt av sanningen. Fattade hemligheten med framgång och misslyckande. Livet drog undan sin förlåt för att han skulle läsa och förstå. Av sådan materia som rörde Nelson danades hjältar. Men de ägde vad han saknade. Förmågan att välja. Själens jämvikt och lugn. Andens nyktra självbehärskning. Med ett ord just det som hans far så ofta predikat för honom. Det var de tankar som trängde sig på Joe i en sekund. Sedan slungades renen mot skyn och jagades förbi deras bogilä om dem på en väldig böljasrygg. rygg. ”Den vilde man! Den vilde man!” skrek franske pit, där han häpen stod och såg på detta. ”Han tror han kunde låta segel gå över! Han kommer dö! Vi alla dö! Han måste snurra runt! Åh, oh, den galning! Den galning! Men tiden var dyrbar och Röde Nelson vågade kuppen. I rätta ögonblicket gipade han storseglet och skotade upp i vinden. Nu kommer hon, håll dig i ordning och hoppa ombord, skrek Frisk och Kid Joe. Renen flög förbi deras akter, krängde över tills kajutfönstren låg under vatten och kom så nära att det såg ut som hon skulle borra dem i sank. Men en sjö skildrade båda fartygen åt. Då Röde Nelson såg att manövern misslyckats, bredde han sig genast till en ny. Han lade upp rodret. Renen svängde om och dess överhängande storsegelbom kom närmare blixten. Fransk stod närmast och det gynnsamma tillfället kunde inte räcka längre än en sekund. Han hoppade som en katt och fattade tag med bägge händerna i seglets underlik. Sedan fortsatte renen sin väg och doppade honom i havet för varje krängning. Men han höll sig fast. Arbetade sig allt närmare båten för varje gång han kom upp. Och ramlade slutligen ner i sittrummet. Just som Röde Nelson beredde sig att upprepa manövern. Nu är det din tur, sa Frisco Kid. Nej, din, svarade Joe. Jag är mera van vid sjön, envisades Frisco Kid. Och ja, jag kan simma lika bra som du, invände den andre. Det skulle ha varit svårt att förutsäga utgången av dispyten. Men händelsernas snabba utveckling gjorde alla överenskommelser överflödiga. Renen hade jeepat och rusade tillbaka med så halsbrytande fart och krängde så skarpt att det såg ut som den måste kapsejsa. Det var en ståtlig syn. Just nu rasade stormen som värst. Den dånande vinden pressade de taggiga vågkammarna så att det kokade av raseri. Renen försvann bakom en väldig våg. Den rullade vidare. Men i nästa ögonblick såg de häpna pojkarna endast det upprörda havet, där kuttern nyss hade befunnit sig. Tveksamma tittade de efter en gång till. Där fanns ingen ren. De var ensamma på oceanens sargade yta. Gud vare deras själar nådig, sa Frisco Kid högtidligt. Joe var alltför förfärad över den plötsliga katastrofen för att kunna få fram ett ljud. Där gick hon rakt i botten med balast och allt, sa Friskokid flämtande. Sedan tänkte han på deras egen nöd och sa. Nu måste vi reda oss själva. Stormen bröt nacken av sig i det där taget. Men sjön kommer att gå ännu högre, då vinden lägger sig. Ta i med ena handen och håll dig fast med den andra. Vi måste få henne klar. Med knivar i händerna kröp de tillsammans förut, där vrakspillrorna låg och stötte och gjorde kutten stor skada. Frisco Kid tog ledningen vid detta kinkiga arbete och Joe lydde order som en gammal erfaren sjöman. Var eller varannan minut överspolades bogen av sjön och de slungades hit och dit som ett par fjäderbollar. Först fastgjordes större delen av rakotset vid betingsknäckarna i fören. anfodda och flämtande. ofta under vattnet än över det skar och karvade de i virvaret av fall, skot, tag och tåg. Sittrummet tog hastigt in vatten. Och det gällde nu om de skulle hinna utföra sitt arbete eller gå till botten. Till sist var emellertid allting klart, utom riggen i lä. Frisco Kid kapade sladdarna. Stormen gjorde resten. Blixten drev hastigt i lä om vrakgodset, tills den sträckte trossen, som var fastgjord vid betingarna i fören, och den låg rätt emot vind och sjö. De båda pojkarna gjorde endast ett uppehåll, för att hurra för det lyckade resultatet och sprang sedan akter ut, Där sittrummet var till hälften fyllt med vatten och kajutans grejor låg och flöt. Med ett par pytsar som de hämtade från akterkistorna började de att ösa vatten. Det var ett ytterst besvärligt arbete. För innehållet i pytsarna slungades ofta tillbaka över dem. Men de höll ut. Och då natten var inne kunde blixten som gungade muntert vid sitt drivankare skryta med att pumparna åt gjorde tjänst. Som Frisco Kid sagt, stormen hade brutit nacken av sig. Fastän vinden gått över till västlig och fortfarande var hård. Om man håller i sig, sa Frisco Kid om vinden, driver vi till Kaliforniens kust någon gång i morgon. Vi kan inte göra någonting annat än att vänta. De talar inte så mycket. De talar inte så mycket. För de kände sig betryckta över förlusten av sina kamrater och utmattade av ansträngningarna. De föredrog att krypa in till varandra för att hålla sig varma och för sällskapets skull. Det var en ohygglig natt och det huttrade allt jämt av köld. Det fanns ingenting torrt ombord. Maten, filtarna, ja allt var genomdränkt av saltvatten. Ibland så dåsade de till. Men dessa mellanstunder de var korta och prövsamma. För när den ene vaknade ryckte han till så häftigt att han även väckte den andra. Slutligen så dagades det och de såg sig omkring. Vind och sjö hade lagt sig betydligt. Och det var inte längre något tvivel om att blixten var räddad. Kusten var närmare än de hade väntat sig. Dess klippor reste sig mörka och hotande i den gråa dagen. Men då solen gick upp kunde de se de gula sandstränderna kantade av sitt vågsvall och där bakom. Det föreföll alldeles för lyckligt för att vara sant. En stads tätt gyttrade hus och rykande skorstenar. Santa Cruz! utropade Frisco Kid. Och ingen möjlighet att förlisa i bränningarna. Men då är ju kassaskåpet räddat, frågade Joe. Räddat? Tror jag det. Det är inte precis någon skyddad hamn för stora fartyg. Men med den här brisen löper vi rätt in i mynningen av San Lorenzo-floden. Sen är det som en liten sjö och ett båthus. Vattnet slätt som glas och knappt djupare än att man bottnar. Så jag var där en gång förr med Röde Nelson. All right, vi är framme lagom till frukosten. Han tog fram en reservtrås ur kistorna, gjorde fast den vid drivankarets lina, gick akterut med denna nya fånglina och gjorde fast den vid betningsknäktarna i akten. Sedan kastade han loss fören. Blixten svängde runt och pekade med stäven mot land. Ett par reservåror och lika många genomblöta filtar fick utgöra nödmast och segel. Då allt detta var klart kastade Joe loss från vrakgodset som nu saktade akter ut, medan Frisco Kid ställde sig vid rodret. 21 Joe och hans far. Nå, no, sa Frisco Kid, sedan han slutat göra fast blicksten i fören och aktern och slog sig ned på den lilla bryggan. Vad ska vi göra nu, kapten? Joe såg förvånad upp Va? Vad menar du? Nu är det ju du som är kapten. Vi har ju kommit i land. Nu är det jag som är besättningen. Så, vad befaller du kapten? Jo, fann sig i situationen. Blås alle man till skaffning. Ja, det vill säga, vänta lite. Han gick ner i kajutan och tog fram pengarna som han lagt in i sitt paket då han gick ombord. Sedan stängde han kajutdörren och de gick upp i staden för att ta reda på en restaurang. Medan de åt frukost så funderade han ut vad de skulle göra. Och när de slutat äta meddelade han Frisco Kid sin plan. Till svar på hans fråga sa kassören honom när morgontåget skulle avgå till San Francisco. Han såg på klockan. ”Då hinner jag med”, sa han till Frisco Kid. ”Håll kajutdörrarna låsta och låt ingen komma ombord. Här är pengar. Ät på restaurangerna. Torka dina filtar och sov i sittrummet. Jag kommer tillbaka imorgon. Släpp inte in någon i kajutan. Ajöss! Efter en hastig handryckning skyndade han ut för gatan och till stationen. Konduktören såg förvånad på honom då han märkte hans biljett. Och det var inte konstigt. För det var inte så vanligt att hans passagerare reste i sjöstövlar och sydväst. Men det brydde sig Joe inte om. Han märkte det inte ens. Han hade köpt en tidning och satt fördjupad i den. Snart fick han syn på en intressant notis. Förmodad sjöolycka Boxerbåten Sjödrottningen, förhyrd av Bronson och Tate, har kommit tillbaka från en resultatlös kryssning ut till havs. Inga meddelanden av vikt har kunnat inhämtas angående de rövare som så järvt bortfört deras kassaskåp från San Andreas i tisdags kväll. Fyroaktaren på faralonerna säger sig ha sett de båda kuttrarna på onsdagsmorgon ge sig ut från land under den starka stormen. Det antas av sjöfolk att de förlist i stormen med sin orättfångna skatt. Ryktet förkunnar att kassaskåpet, förutom 10 000 dollars i guld, innehöll papper av stor vikt. När jo läste detta kände han stor lättnad. Det var tydligt att ingen hade blivit dödad i San Andreas den där natten då stölden förövades. Annars skulle det nog ha stått något om det i tidningen. Vid stationen i San Francisco blev de gapande dagdrivarna förvånade då de fick se en pojke på iögonfallande sätt klädd i sjöstövlar och sydväst ropa an en droska och ge sig iväg. Men Joe hade bråttom. Han, han kände till sin fars tider och var orolig att han inte skulle träffa honom. Kontorspojken gjorde en sur min åt honom då han öppnade dörren och bad att få träffa Mr. Bronson. Inte heller kunde prokuristen känna igen denna ruskiga besökare då han tilltalades av honom. Känner ni inte igen mig, Mr. Willis? Mr. Willis såg på honom en gång till. Åh, är det Joe Bronson? Var i all världen kommer ni ifrån? Stig på, er far är där inne. Mr. Bronson upphörde med att diktera för sin stenograf och såg upp. Är det du? Vad har du varit? sa han. Till eh, sjöss? svarade Joe tveksamt. För han var inte säker på vilket slags mottagande han skulle få och tummade nervöst på sin sydväst. En kort utflykt då. Hur räddade du dig? Åh oh, jo, alltså sådär. Han såg glittret i sin fars ögon och förstod att farvattnet var klart. Inte så illa, det vill säga jämförelsevis. Jämförelsevis. Jag menar inte precis så. Det kunde möjligen ha varit värre, men inte kunde det ha varit bättre. Det var intressant. Sätt dig ner. Sedan vände han sig till stenografen. Ni kan gå, mr Brown, och... Jag kommer inte behöva er mer idag. Joe kunde nätt och jämt låta bli att gråta. Så vänligt och naturligt hade hans far tagit emot honom och genast gett honom ett intryck av att ingenting ovanligt hade hänt. Det var som att han hade kommit hem från en semesterresa. Eller som vuxen återvänt från en liten affärstrip. Tala ut nu, Joe. Du pratar i gåtor nyss. Och du har väckt med nyfikenhet på ett högst pinsamt sätt. Joe slog sig nu ner och berättade vad som hade hänt. Allt vad som hade hänt. Från i måndags kväll till nu. Han berättade om varje liten händelse. Varje detalj. Och glömde inte heller sina samtal med Frisco Kid. Eller sina planer för honom. Han var röd i ansiktet och han rycktes med av sin berättelse, medan Mr. Bronson var nästan lika ivrig och drev på honom så snart han saktade farten. Men för övrigt så teg han. Så att du ser, sa Joe till sist, att det kunde omöjligt ha utfallit bättre. Ja, sa Mr. Bronson tankfullt. Det är kanske så. Kanske inte också. Jo, erfår en bitter missräkning över faderns villkorliga gillande han tyckte att räddningen av kassaskåpet förtjänade ett kraftigt erkännande. Att Mr. Bronson fullkomligt förstod Joes känslor blev tydligt av vad han nu sa. Vad kassaskåpet beträffar så har du all heder av den historien, Jo. Den skulle du ha tack för, och det är grundligt. Det var så viktigt att vi hade utsatt 5000 dollars belöning och senast i morse rådgjorde vi om huruvida det inte var rådligt att öka beloppet. Men, min gosse, Mr. Bronson steg upp och lade ömt handen på sin sons axel. Det finns saker här i världen som är ännu viktigare än guld eller papper som representerar vad man kan köpa för guld. Hur är det med dig själv? Det är huvudsaken. Vill du sälja ditt livs bästa möjligheter just nu för en miljon dollar? Joe skakade på huvudet. Som sagt, det är huvudsaken. Hela världens pengar kan inte köpa ett människoliv. Inte heller kan de köpa tillbaka ett som har kastats bort. Eller göra ett liv fullt och helt och vackert. Om det är för krympt och skevt och fult. Hur är det med dig själv? Vad ska verkan bli på ditt liv? Av alla dessa underliga äventyr. Ditt liv, jo. Kommer du rycka upp dig i morgon och göra ett nytt försök? Eller i övermorgon? Eller dagen därpå? Förstår du mig? Tror du, jo att jag ett enda ögonblick skulle vilja ställa upp det lumpna värdet av ett kassaskåp mot det värdefullaste i min sons liv? Och kan jag säga, förrän tiden har utvisat det, om denna din utflykt inte möjligen kunde ha haft ett ännu bättre resultat? En sån erfarenhet kan lika väl verka ont som gott. Den ena dollarn är alldeles lik den andra. Det finns massor med dollars här i världen. Men ingen Joe är lik min Joe. Och ingen annan Joe i världen kan inta ha hans plats. Fattar du inte det Joe? Förstår du inte det? Mr Bronsons röst skälvde lite. Och i nästa ögonblick snyftade Joe som om hans hjärta ville brista. Aldrig förr hade han förstått sin far. Men han insåg nu vilken sorg han måste ha gett honom. För att inte tala om hans mor och syster. Men de senaste dagarna hade gett honom en klarare blick på världen och människorna. Och han hade alltid haft förmågan att kläda sina ord i tankar. Därför talade han om detta och om de lärdomar han inhämtade. De slutsatser han dragit av sitt samtal med Frisco Kid, sin samvaro med Franske Pit, och den gripande bild han hade kvar i minnet av renen och Röde Nelson då de tumlade om i vågdalen nedanför honom. Och Mr Bronson hörde på och förstod nu i sin tur. Men hur ska det gå med Frisco Kid, pappa? frågade Joe då han hade slutat. Ja, pojken tycks äga goda anlag att döma av vad du säger om honom. Denna gång dolde Mr. Bronson glimten i sitt öga. Och jag måste tillstå att han tycks vara fullkomligt i stånd att reda sig själv. Vad säger du, pappa? Joe kunde inte tro sina öron. Han kan för närvarande göra anspråk på hälften av de 5000 tusen dollars. Den andra hälften tillhör dig. Det var ni två som räddade kassaskåpet från att hamna på Stilla havets botten. Och om ni bara hade väntat lite till så hade Mr Tate och jag höjt belöningen. Åh, oh, jag såg en ljusklimt. En del av det här, det är lätt arrangerat. Alltså, jag, jag vägrar helt enkelt att ta emot min hälft. Vad den andra hälften beträffar så är det inte precis vad Frisco Kid önskar. Han vill liksom ha vänner och, och fastän du inte sa det så är de värda mycket mer än pengar och inte heller så kan man köpa dem för pengar. Han vill ha vänner och en möjlighet att få uppfostran. Men inte 2 500 dollars. Tror du inte det är bäst att han får välja själv, Joe? Nej, det är redan klart. Klart? Ja, han är kapten på sjön. Och jag är kapten på land. Så nu står han under mitt kommando. Du har alltså rätt att föra talan vid de här underhandlingarna. Gott. Då ska jag föreslå dig en sak. De 2 500 dollarna ska jag förvalta och han kan få ut dem när han vill. Sen ska vi ordna era inbördes affärer. Han kan få tjänstgöra på prov, låt oss säga ett år, på vårt kontor. Antingen så kan du hjälpa honom med hans studier, för nu litar jag på att du kommer sköta dina egna ordentligt. Eller också kan han gå i en Och om han genomgår det här provet med heder ska jag ge honom samma tillfälle till uppfostran som du har haft. Allt beror på honom själv. Och nu, herr advokat, eller var kapten? Vad säger ni nu om mitt förslag rörande er klient? Ja, jag säger att jag måste gå med på det. Far och son tryckte varandras händer. Och vad tänker du göra nu, Joe? Först så ska jag skicka ett telegram till Frisco Kid. Sen ska jag skynda mig hem. Vänta då ett ögonblick medan jag ringer till San Andreas och meddelar Mr Tate den goda nyheten. Så kan jag gå hem sen med dig. Och Mr Willis, sa Mr. Bronson då de gick igenom det yttre kontoret. Kassaskåpet i San Andreas är återfunnet och vi ska alla ta oss ledigt idag. Var goda säger till kontoristerna att de är lediga resten av dagen. Och Mr. Willis ropar han tillbaka då de steg in i hissen. Glöm inte kontorspojken. Slut. Du har lyssnat på På kryss med blixten av Jack London, uppläst av mig, Adrian Flensburg, efter en översättning av Ernst Lundqvist.